finns en liten grej här borta som vi har valt att kalla för Southport. Och den har legat lite död här. Och ingen har tagit och fixat den. Jag tror den ska. Den är nog under här någonstans. Kanske inte finns väg upp. Eller är det här? Nej, tror jag inte. Det ska finnas en väg ner här någonstans. Eller ja, den kanske inte finns. Den har vi ingen väg ner här såklart. Avalonvägen har en väg ner med. Ja, jo, exakt, det vet jag. Jag tänkte var den kommer upp någonstans, men jag har för mig, vi valde väl att göra att den kom upp senare. Så. Eller har du, är det den du menar till och med? För att det här är ju Rithil. Eller är det Rithil? Ja, det är Rithil. Där är Avalonvägen. Ja, exakt. Den är lite längre ifrån. Så här finns Avalonvägen och många av er har ju redan sett den här vägen. Men den här vägen kommer bli en snabbväg, eller den här vägen kommer bli en snabbväg till Avalon. Men det kommer komma en väg precis bredvid här som kommer leda till Arathon. Och det var värsta projektet innan och folk började gräva de här tunnlarna och allting sån här. Men sen blev det bara att ingen gjorde någonting till slut. Och det verkar som att inte ens stationen är uppbyggd. Jag trodde stationen var uppbyggd. Så här ska vara vägen till Arathon och här kommer vara vägen till Avalon. Och sen kommer det vara vägen till... fan, vad var det vi sa? Rithil? Den är nog vägen till Rithil. Och den är vägen till End. Och sen här borta så kommer man kunna åka in till den här. Genom, ja, båda de här hållen. Och här har vi denna väg menar jag. Närmare muren. Ja, det var en jävla liten väg du. Det var en jävla liten väg. Jag kan hoppa in i Discord där strax. Jag ska bara ta och läsa upp här. Jag har... Hypeman 5 har resubscribat i 51 månader raka. Han skriver sannerligen poggers. Definitivt. Tack så mycket Hypeman. Kan du visa Coop om det har hänt något? Det har inte hänt någonting sen videon. Den videon spelar vi in kvällen innan den släpptes. Så den var rykande het. Rykande het verkligen. Jag ska ta hoppa in i samtalet här. Ska vi se. Livestream 1. Reese, du kan gärna hoppa in om du vill. När kommer ett nytt GTA-avsnitt? Det är frågan. Alltså, jag måste tyvärr säga att jag har helt tappat gnistan för GTA. Så jag kände lite att jag kommer förmodligen ta och vänta lite tills... efter parkour. Okej. Jag känner att jag skulle ta avvakta lite med det. Och ifall jag får tillräckligt mycket tjat på mig så lär jag börja med det igen. Problemet är att det var så jävla mycket... Det var en massa dramagrejer och så tappade jag intresse för det. Sen började alla mina kompisar spela det och då blev det så här bara... Ah, fan, okej. Okay. Ja, nu har alla gjort allting som är kul, typ. Vilket är det är ett dåligt sätt att tänka på, jag vet. Men det gör ändå att man tappar humöret på det, så... Vad var det för regeln du inte gillar? Det kan jag ju berätta nu. Vill inte berätta det direkt, bara för att då får de ju massa hat på sig. Men de hade en regel som löd... Alltså, det var två regler i kombination som jag inte gillar. Och jag tror ni kommer förstå varför också. De hade en regel som var att man får göra sexuellt påhoppande på folk. Så länge det är till en viss grad. Alltså om det var extremt så fick man inte, absolut. Men det stod i reglerna, och de la till den här regeln efter det hände, att man får göra sexuellt påhoppande. Och det i sig, sure, absolut. Det är en roleplay-server. Man ska inte ta någonting seriöst. Ja, absolut. Men det här är inte en 18-års-server. Det här är en server där vem som helst, vilken ålder som helst, kan komma in på. Och de har inte någon åldersgräns. Och de har till och med skrivit det till mig att de tror inte på åldersgräns bara för att det kan finnas ett jättemoget barn som vill komma in typ och vara skitbra på roleplay eller så här. Men de två tillsammans gillar inte jag alls. Det kan inte jag alls stå för. Ja. Så jag kände att nej, jag kan tyvärr inte fortsätta spela på den här servern.
om inte det här ändras. Och det roliga var att det var ju Kia råkade ju bli utsatt för sånt. Och nu är hon i samtalet. Hej. Hej. Du hade ju en evighetsstream. Ja. Och vad var det? Det var 10 av 14 snubbar som var inne på servern som trakasserade dig, typ. Ja, jag tror någonting sånt. Jag får med Eke räkna ut det. Jag tror att Eke vet det bättre. Men alltså majoriteten av alla snubbar ville helt enkelt bara roleplaya att vara svin. Helt enkelt. Jag fattar ingenting. Alltså, nej. Nu, när jag hörde dig nämna om det där med åldrar och sånt. Man håller inte ens i muntliga intervjuer, så hur ska de veta att en mindreårig är mogen nog? Ja, just det. Det är en annan grej också jag störde mig på faktiskt. Om man inte har några intervjuer eller någonting sånt, då vet man ju inte hur bra mic folk har och sådana saker. Så att när jag körde, då var det ju, nivåerna var ju upp och ner och höger, vänster, och folk som inte visste hur mikrofoner fungerar och liksom, det är en massa sådana grejer också. Det bara förstör virus rakt av, liksom. Så. Men den servern som vi körde på var ju mer som en offentlig server, eftersom de tar in alla som man söker. Ja, exakt. För jag fick ju rekommenderingar att söka till en whitelistad server. Och det gjorde jag ju. Men det gör ju ingen skillnad om en whitelistad server tar in alla. Ja, exakt. Men jag är jätteglad över att jag ansökt till en annan server, för de tar allt mycket mer seriöst. Mm. Och jag får ju hjälp av staff hela tiden så fort jag stött på ett problem. Typ någon hade en lite dåligt ljud, så jag förstod inte ens vad han sa. Så jag kontaktade staff och berättade om det, och de verkar vilja lösa det. Mm. Jag vet inte vad som hänt med det, men jag antar att de löser det. Ja, så det var det som praktiskt hände. Och efter det hände dig. Och jag kollade på den streamen och jag tyckte, alltså jag mådde själv dåligt över det här. Och jag, sure, absolut, jag förstår det, roleplay, man ska ta illa upp. Men om det enda man blir utsatt för är bara liksom, praktiskt taget sexuella trakasserier liksom. Om det enda du blir utsatt över är det, då är det ju fan inte kul att spela liksom. Det var ju så uttjatande att jag började ta det personligt. Och sen de personerna som roleplayar, de tog ut det på YouTube-kommentarer och sånt. Då känns det ännu mer personligt. Inte som att de roleplayade, utan att de bara gjorde det mot mig som person. Och exakt, för om de drar ut det, om de börjar skriva sådana grejer i kommentarerna på dina streams, då har de ju breakat till fourth wall. Då är det inte roleplay längre. Då har de ju gått in i verkligheten. Och det är det som är liksom det dryga med det. Och om det är någon, det är säkert någon som frågat det, men liksom, har ni snackat med ägarna och såna här saker? Och ja, vi har gjort det, och det verkar inte som att ägarna ens förstod vad som var problemet, om jag ska vara ärlig. Jag försökte skriva till dem, och de helt nekade allting jag faktiskt skrev. Så jag vet inte, det var knasigt. Men just det att det var någon som skrev, om de inte hade haft det som en regel och det råkade hända, då hade det varit en annan sak. Och det håller jag helt med om. Om de hade inte det som regel innan, och sen hände det Kia, och då la de till att man fick. Det var ju det som var det ännu mer sjuka liksom. Ja. Jag trodde först så att det inte var tillåt, så jag blev svinglad när jag läste det. Och sen så läste jag det igen för dubbelkolla. Ser jag att det står att det är tillåtet. Ja. Till en viss gräns. Och då blev jag jättebesviken. Det är som att så här liksom, jag hade skittråkigt på den här servern, och alla liksom killar var svin på den här servern. Vad tänker ni göra? Ja, väl lite i regel om att folk får vara svin. Ja. Bara, mamma, okej. Okay. Liksom. Det är jätteskönt. Hur kan en server ha en åldersgräns som är detsamma som spelet i yngre skrivning? Ja, du menar inte detsamma som spelet. Jo, exakt. Det är också lite knasigt faktiskt, för spelet i sig har ju en 18-årsgräns. Så att
att ha en server i ett 18-års spel som inte har en 18-års gräns är också lite knasigt. Men jag kan ändå förstå den lite grann. Bara för att i själva det riktiga spelet, i vanliga GTA 5, så snackar de i spelet väldigt grovt. Och spelar du multiplayer, då får du inte de missions som är liksom grova. Så själva gameplayet i sig är ju lite mer av typ CS. Jag vet inte, vad CS för svårt? Eller för åldersgräns liksom? Fast på i 5M-servrar så kan det ju hända jätteolämpliga grejer. Ja. Och då, jo, exakt. Då kan det ju behövas 18-årsgräns. Det är det jag menar. Hade de haft den regeln om att så här, ja, sexuella påhopp är okej, och det var typ en 20-års server, då hade jag helt ärligt inte brytt mig. För att det är ju RP, det är ju roleplay. Det är ju inte någonting som händer i verkligheten. Men just att det inte finns en åldersgräns och den regeln finns, det är en så dålig kombination att jag kände att nej, jag kan inte köra en enda sekund på den här servern mer. Vilket är segt, för att jag, alltså, typ de vi träffade, typ Kurre och de här, var ju skitkul. Alltså i mitt fall, det jag fick ut av den servern var askul. Jag hade inga problem med det alls. Liksom. Men ja, just att veta att sånt händer behind the scenes känns inte så jävla bra liksom. Så det gjorde mig lite så här sur på, alltså sur som är så här en godis som är sur, var det jag tänkte säga, men det lät mer som att jag blev irriterad. Det gjorde att jag fick en sur smak i munnen liksom av GTA roleplay överhuvudtaget. Sen när jag kollade på andra server och grejer också, så kände jag att nästan varenda server är extremt, eller inte extremt, men oftast så är det ganska sexuellt och våldsamt och såna här grejer som jag har försökt bygga upp hela min kanal att inte vara. Så då kändes det också så här, bara, okej, ska jag klippa bort allting sånt då? Det finns ju servrar som är mer familjevänliga, vad jag förstått det så. Mm. Det är bara man får göra lite research med det. Men det är ju synd att man ska behöva få en dålig bild av 5M-RP. På grund av en dålig server. Mm. Jo, exakt. Nej, jag kommer nog testa det igen. Men just nu så känner jag faktiskt att det är... Jag tror ni förstår det också, liksom. Det är... Ja. Det känns segt just nu. Skulle du fortsätta spela på den servern om de tar bort den? Inte nu. De har visat liksom, de har visat hur de är. Så oavsett om de hade gjort allting rätt från den här punkten, hade jag nog inte försökt igen. Hade det varit enda servern på marknaden, ja, då hade jag säkert försökt igen, men nu är det inte så liksom. Så att... jag hade gett dem en till chans ifall staff-teamet gav mig mer support och svarade mig mer och lyssnade på vad jag hade att säga. Mm. Men de gjorde inte någonting av de grejerna. Jag hade nog inte varit lika patient som du. Jag skrev det jag ville skriva till dem och de förstod inte ens vad jag menade med det. Och då tänkte jag, nej, då är det ingen idé jag skriver mer. Liksom. Nej, men de tänkte ändå inte läsa det. Nej, exakt. De tänkte ändå inte läsa det ändå. Så. Sad song plays. Ja, men det var därför jag sa i Reddit Chaos att vi förmodligen... det hade varit kul om Kurre såg att han var med. Min gissning är att han måste väl ha kollat på videorna liksom. Så ifall Kurre är där ute någonstans. Jag hade velat att du hängde med in på en annan server ifall du hade velat. Eller om du redan har världens liksom, gäng på den servern, då får du... Då såklart är det ju segt att lämna hela sitt gäng liksom. Men ja.
Jag ville försöka hitta Kurres Discord och så glömde jag vart det gör det och nu kan jag inte leta efter längre. Mm. De bannar eller hur var det? Eller hoppar du ur? Nej, jag blev av med whitelist efter jag livestreamade på Fusion. Okej. Det är lite konstigt också, för då får man inte vara med på fler servrar samtidigt. Eller vad handlar det där om? Nej. Jag antar att det bara är för att jag inte pratade bra om dem. Det är väl det. Förmodligen. Jag har köpt en keps, härligt! Nice, tack så mycket. Nice. Jag vill tacka den personen som gav mig en gratis sub förra veckan, Dandersson. Dandersson var helt galen förra veckan alltså, helt sinnessjuk. Och du är i chatten också. Tack så mycket, Dandersson. Helt galet. Det här kommer jag komma ihåg länge. Ja. Det kommer jag referera. Han är galen. Med personbil här också. Personbil var också en räddare i... Vänta, nu måste jag säga detta rätt. Jag vill säga bara räddaren i nöden. Fan, då kan jag aldrig säga det fel. Alltså. Du brukar säga räddaren i röven. Ja, men om jag säger det, då är det chans att jag säger riddaren. Och det är inte... Ja, du har jättelätt för att säga saker fel. Ja, men det är så jävla typiskt jag dock. Alltså jag ja. Säger saker fel hela jävla tiden. Det är typ det som är hela min personlighet. Typ. Alla varför folk kollar det, varför jag säger saker fel. Det är det är en anledning varför jag bara titta på dig. Vad är det? Men det är askul när folk råkar säga någonting som är typ helt ologiskt. Det är sant. Ja, hur man är i chatten just nu började kolla på mina videos efter de hade... Eller fortsatte kolla mina videos efter de hade kollat på den första videon av mig och märkt att jag säger allting fel. Det var såhär 100% liksom. Nej, det var när du kallar spaghetti för makaroner. Ny kvinna. Ny kvinna är typ såhär liksom bara, hon har dedikerat hela sitt liv till att så här, bli min framtida fru typ. På grund av att jag sa fel. Alltså. Exakt. Ja, vi hade en Elgato Stream Deck giveaway för... Var det förra gången? Ja, just det. Du har haft det. Det var typ förra eller förra. Nej, du vann inte ens. Jag har inte vunnit en enda giveaway. När vinner jag, Marcus? Ja, det är fan frågan. Ja. Ja, men det var inte länge sedan du hade en streamdeck. Jag fortsatte kolla för att dina fönster i My Life Minecraft var fina. Nice, någon gillar min design. Skojar du mig och jag måste klå någon? Var det det som fäste dig? Jag har aldrig hört dig säga att du ska klå någon. Att jag ska klå någon? Ja, har du inte? Nej. Jag tror inte jag säger det så himla ofta. Jag säger nog mer att jag ska ta koll på någon. Det brukar jag nog säga ofta. Att vi måste ta koll på den snubben. Nej, jag klå tror inte du har känt något behov av att ta koll på mig. Så jag har aldrig hört det. Ja, det måste inte vara just den jag snackar med så jag vill ta koll. Jo! Jag ska ta med mig lite lårar som jag har. Ta koll på honom. Men alltså, säger inte alla klå istället för slå?
Att slå ner någon, alltså slå ner någon låter så jävla grovt. Att klå ner någon låter lite som så här, liksom, jag ska få ner dem oavsett vad. Alltså det är så här, ja, man måste inte använda ett slag specifikt. Ja, om man klår någon, då betyder det bara att ja, jag kommer klara detta bättre än dig, typ. Jag ja, exakt. Exakt, det är mer en sån grej. Så om jag säger att jag ska klå ner någon, då, ja, om det handlar just om att man ska slå ner någon, då är det så här, även om jag puttar den personen och den faller ner till marken, så är det fortfarande som ett klå ner. Så. Ja. Okej, så jag ska faktiskt till ett litet unikt ställe nu. Jag ska till Snowland, för jag har sett att det finns en... Jag tror Reese har byggt en mobfarm här. Och jag hade velat testa den. Är Reese i chatten? Får jag testa din mobfarm? Tror du den är på andra sidan? Reese skriver nej. Vad ska jag? Han har inte skrivit någonting. Okej. Okay. Vägen mot Cambridge, okej. Okay. Så här borta. Så det är en Guardian Farm här borta. Ja. Och ska vi se hur den här fungerar. Så det är Guardians i den här som flyter upp. Med hjälp av ja, den här strömmen som är här. Så de bara bubblar upp här. Hela vägen upp på tornet. Och där uppe då borde jag kunna ta koll på dem. Tänkte eftersom jag ändå hade lite experience på detta så kunde det vara kul att testa den här. Har du något pris för det här, Ris? Är det okej att använda den här? För jag hade nog hellre använt den här än den andra. För den här är typ närmare. Ja, för fan vad det är plaskar och skit. Kan de hålla käft? Amme. Här. Fan, sådana låter ju asiktigt. Jävlar. Varför dör jag det? De måste på något sätt träffa det. Vi hade... fan, shit, den här låter för mycket. Alltså. Vi har Vingri som har donerat 100 bits och skriver hej, hej, tjena, tjena. 17 minuter sen, förlåt, jag missade. Tack så mycket. Vi har H. Gunnar 10 som donerar 30 kronor och skriver kan du spela mer Scrap Mechanic? Det kommer faktiskt inom kort. Toffe är snart ledig igen. Så att det kommer komma igen. Då ska vi se, då ska vi hålla den i andra handen. Och sen... de har thorn på sig, ja, okej. Okay. Bara så hela chatten vet, jag äter en banan just nu. Äter du en banan just nu? Ja. Sen åt jag korv till middag. Men sluta plaska, jävla jävel. Kommer de hit och stepdansar liksom? Plaskande stepdans. Ja. Ja, de har inga fötter så de stötte den, så är det så bra. Mm. Ja, men svansarna fladdrar så hårt att de steppar. Jag brukar vänta tills de är typ 10 på varje sida och sen slå en gång så alla dör. Ja, oh, men då måste du ha ett bättre svärd, va? För att jag har inte den här Sweeping Edge, heter den. Jävlar vad de plaskar sig. Att ligga i spelet där. Ja, oh, dude, alltså det här. I am Pian och Regis Gravity. 7 månader raka och ska woohoo! 7 månader, vad händer idag? Idag, först kommer vi se en jävla massa plaskande. Sen efter det så kommer vi se en jävla massa byggande av en tunnel. Och förhoppningsvis också kopplingen till den där, till det maskineriet där. Och kanske också golf i slutet. Och vi kommer också ha en giveaway. Men vi har inte valt vad vi ska göra en giveaway på än. Så vi kommer ta välja giveaway innan vi gör giveawayen. Från Inet. Så någonting från Inet ska vi göra en giveaway på. Okay, ett kylskåp. Ett kylskåp. Vill ni ha ett kylskåp från Inet? Nice. Okej. Okay. Så jag får låna ditt svärd. Ut till den jag har. Och den här har... åh, oh, jävla helvete vad mycket i den här. Okej, okay, nu ska vi se. Ja, nu behöver jag inte ens experience, men...
Okej, det var lite bättre än svärt, känner jag. Det var en väldigt tyst reaktion. Ja, det bara blev helt tyst här. Vad ska jag lägga all gegga? Kanske här. Kanske här. Jag är full. Kanske, ja det är full. Kanske här. Fan, kanske här. Jävlar vad de plaskar. Okej, det där fungerar faktiskt mycket bättre. Oj, jag råkar hålla kvar den. Där uppe finns det plats. Så. Åh, oh, det här ljudet alltså. Jag ser att han grillar fisk precis bredvid dem också. Okej, Det där är typ tokdyr. Drogris, okej. Okay. Ja, men då lägger jag det här svärdet i den här lådan också. Riskniv ligger i den där. Tack så mycket för lånet här. Då behöver jag inte ha mitt egna svärd för det var värdelöst. Okej. Nu har vi fyllt på alla jävla vapen och skit. Du får gärna, Rys, du får gärna sätta upp någon shop där eller pris eller någonting så att man kan använda den. För jag hade gärna velat göra det. Oftare. Den där vägen, att åka den här vägen gillar jag mer än att åka till en. Jag gillar inte en vägen. Tänk om hans plan var att bara göra det gratis. Men nu säger du att det kan kosta så han kommer sätta ett pris på det. Ja, jag vill att han sätter ett pris på det. För jag gillar när ekonomin går runt. Så jag hoppas han sätter ett pris på det. Jag hoppas inte det är gratis. Oh, jag tror men att ändå med farmen är gratis. Ja, exakt. Men den tar ju tid att åka till. Så jag känner att här, är det i end, då är det typ gratis bara för att du kan inte riktigt typ göra en business i end för att det är allemansland. Det är liksom, vem som helst får göra vad som helst där. Typ. Jag hörde om man kunde tjäna pengar. Ja, vill du tjäna, det är dags att tjäna lite pengar. Nej. Nej, men jag tänkte sätta upp någon form av betalning eller något. Jag vet inte vad man ska ta betalt på, för det är svårt att betala levlar och det är svårt att betala tid. Eller något sånt. Men betala per gång. Ja, per gång. Det brukar vara det bästa, tror jag. Yeah. Och du kan ju köra, alltså det kan vara ett lågt pris också. En diamant per gång eller någonting. Alltså en diamant per minut. Grejen är att du kommer behöva gå dit flera gånger ändå. För att det, liksom. Ja, så hugger du ut ett stort område så har du typ 4 trasiga pickaxes. Då måste du ändå gå dit så här, någon gång då och då. Ja. Exakt. Så det är liksom en passiv inkomst som jag inte behöver göra någonting i. Och jag gillar passiva inkomster. Ja, det är jävligt gud. Du, är de här spåren rätt? Ja, så kommer jag dubbelchecka det, men jag är på väg. För att om de är det, då gräver vi ut de här tunnorna direkt. För. Vi har Milton, har resubscribat i 47 månader idag. Kan skriva tjena. Hoppas att du mår bra idag. Det gör jag definitivt. Tack så mycket för 47 månader i raken. Hoppas du mår bra också, Milton. Tack så mycket. Vi har Alvin 123 som har resubscribat i 5 månader och skriver gå in på Stamsets Discord nu. Menar du snacka med folk? Det kommer jag nog inte göra. Okej, okay, kanske han senare. Han pratar med oss. Prata om. Ja, du menar så. Ja, kanske senare hoppa in i en minut. Tills någon skriker något olämpligt ord och sen efter det så kommer jag hoppa ut. Nämen! Det är oftast det som händer om man hoppar in i Discord på det sättet. Däremot, jag hade kunnat hoppa in Trust där, det är sant. Marcus? Mm? Tror du inte din hjärna behöver litet fismål? Jo, det hade behövt det. Men jag har tänkt på det också. Men om jag rör mig bara pyttelite så är den ju i vägen. Så att jag kan inte riktigt göra det för den. Man kan inte fisa i hjärnan. Så. Nej. Det vet ifall den är tunn. Det ser rätt ut. Nice, då fan jobbar vi bara på rätt då. Frågan är, borde vi sätta upp någon beacon eller något ifall det ska... Jag tror... kan smälla upp någon ovanför. Jag vet inte om det tar längre tid att sätta ut alltså. Ja. Vi måste också fylla igen egentligen den här sidan. Men eller ska vi bara låta den vara grävd där? För den skulle ju grävas ut 2 ditåt ifall det ska vara design på väggen. Och design på väggen blir... Nej, så design på väggen blir där, just det. Ska det vara 2 båda? För i så fall kanske det är värt sig typ en beacon. Ja, då vet jag inte hur mycket. För den här tänkte ju vara att den skulle vara... Alltså en på sidan av rälsen bara.
Så då kanske bara blir en på sidan som ser bäst ut. Vänta, om jag hoppar in på Creative-servern. Vart har vi den där vägen? Är den här vid Railroadsen? Kom. Ja, oh, här. Okej. Okay. Nu har vi fått Lionhead 69 och 150 kronor skrev jag. Jag får inte min första lön förrän nästa månad, men eftersom jag tycker att du behöver lite support från dina fans så får du en slant från mig. Nå, tack så mycket då. 50 kronor, Lionhead. För det är inte exakt att det ska vara de här väggarna, men det ska i alla fall, vi har ju tänkt oss att det ska vara så här brett, eller ifall det bara ska vara alltså precis bredvid spåret. Det är bara hur cramped man vill ha det liksom. Ja, just det. Ja, för det här är en jävligt stor väg. Så det kommer ju ta åtminstone typ dubbel tid att gräva ut jämfört med en. Det kommer ju bara vara sådär hög också. Men ja, det är fortfarande en bred väg. Ja. Men jag tänkte på det här rummet kan vi ju gräva ut. Mm. Vi kan lika gärna börja gräva ut rummet som faktiskt behöver. Hur långt ner behöver vi gå? Den här kopplingen är 1, 2, 3, 4, 5. Och det sista lar behövs inte. Så det är 1, 2, 3, 4 ner. Fyra ner från golvnivån. Eller inte fyra ner från golvnivån. Fyra under. Ska få plats med fyra under. Ja. Och sen kommer vi behöva gräva ganska högt i tak här. Men jag har uppe den här andra klienten här på sidan om. Så kolla. Jag ska också starta upp en extra klient. Ja, just det. Det kanske är bättre att den här klienten inte är den som står kvar. Och sen för att det är den som tas av spelet just nu. Vi startar upp en ny klient. Så här. Man ska gå och köpa plopp nu. Nice. Det har inte haft någon giveaway än. Så länge det står i titeln att det är en giveaway, då har den inte skett än. Sen efter giveawayen så byter jag titeln till något smarrigt. Mm. Du menar något marrigt va? Inte smarrigt. Ja, just det. Marrigt. Jag gillar att du har hängt med på den här marrigt-temat. Ja, men alltså varför alla döper vet inte marrigt, då är det lika bra att köra på det. Vi har Alva i 1, 2, 3 som har donat 100 bits och skriver, menar att alla som kollar ska joina Stamsets Discord, inte du. Ah! Oh! Ja, det är klart det du kan mena. Folk brukar skriva, alla joina Discorden, typ. Eller, jag vill bara göra lite reklam för Discorden. Inte gå in på Stamsets Discord nu. Ja, exakt. Ni hörde vad han sa. Ni alla ska in på Stamsets Discord. Det vill säga min Discord. Jag faktiskt, namnet har blivit omdöpt på Discord om någon inte visste det. Det heter Stamsets Gaming Community nu. Så det är SGC. SGC. Ja, jag märkte det och jag blev helt förvirrad. Jag var också förvirrad. Men så att jag tänkte så här, SGC, vad fan står det för? Det låter coolt liksom. Så det är bara Stamsets Gaming Community. Jag bara, nice. Nu ska vi se här. Har du en enderkäst på dig? Nope, det har jag inte. Jag får springa hämta. För jag har mina railway-saker i en sån. Jag tar och lägger lite kista här som man bara kan tumma skit i som man gräver upp. Yep. Så. Köp marre-merch. Ja! Okej, då ska vi se. Från det spåret ska vara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Jag slaggar det till där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 är det till dörren. Det är ett jävla currykors där på Creative. Okej, vad var det så jag har 11 till dörren? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11. Där ska dörren vara. Så då tar vi och skröper ur det här. Är det någon worms då? Ja, du alltså. Worms. Jag är ganska på worms, men inte de andra är det. Så vi ser om det är exakt samma åt andra hållet. Jag tänker räkna även fast det ska vara egentligen samma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Är den olika? Va? Vänta. 1, 2, 3. Det är ju nästan olagligt. 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12. Nej, nu har det 12 på andra också. Jag räknar fel. Det var currykorset som throwade mig off. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så här är den kistan. Ja, det är tydligen glömt den hemma, den kistan som... Nice. Där vi har Rat96 har donerat 30 kronor och skriver har du haft en bra vecka? Sam Treese lämnade Parkour Racer för att hjälpa dig, sen kom han inte tillbaka. Ja, det låter bättre om vi säger så. Det gick inte så bra på Parkour Racer, så jag kan ha gett upp. Ja, men vad fan? Men det lät nice. Bättre det där, så vi kör på det. Ja, men vad snällt att du valde att lämna Parkour Racer för att hjälpa mig. Liksom. Det finns inte många som har gjort det. Jag kände mig tvingad liksom, så att hjälpa till. Liksom. Ja, det är snällt att du kände dig tvingad att hjälpa till. Ja, ibland kände man sig bara lite tvingad. Så. Såg att du stod upp och slog mig utan sweeping edge. Jag bara, aj, det där tar lång tid. Ja, exakt. Fan, vilken skillnad va? Jag tänkte att det skulle vara så här, jag måste slå 5 gånger istället för en, typ vad det jag tänkte innan. Men jag var ju tvungen att slå typ, för jag fan, slå i all oändlighet. Det kan ju komma nya innan det tog slut. Mm. Jag tror att deras resistance, de har ju så hög resistance bara för att de är guardians. Så jag tror de typ negatar all skada som är sweeping-skadan liksom. Så du måste ha sweeping edge för att du ska kunna få döda flera på en gång. Oh. Och så fort du har sweeping edge, då slår du ett slag och alla dör liksom. Ja. Men någon form av betalning borde jag ha på den där. För just nu är det bara jag som använder den. Men om det är andra som vill ta del av den, så ser jag ingen nackdel till att tjäna pengar på det. Okej, nu gjorde jag egentligen en dum grej. För att det ska bara vara, det ska vara en vägg. Ett block ifrån spåret. Så typ där. Och sen ska det vara, den går hela vägen till tre block ifrån spåret. Så dit. Så jag lägger ut en liten markering. Så det där behövdes egentligen inte grävas ut. Hade jag ingen fackla på mig, det är ju dumt. Kan du hämta fackla också för att du hämtar grejer? Jaha, jag kom precis hit, men visst, jag kan väl springa igen. Jaha, du. Ja, men vi kanske har fackla i en fest då. Jag kan kolla om jag ökar. Jag tänkte att vi skulle ha närmare, men... Kan vara bra att ha låda här. Och den har fackla i sig, nice. Okay. Nice, det är ju bra att ha liksom. Det var bra att ha just nu. Tänk om man kommer upp i 1000 subs den här stream. Jag misstänker att jag inte kommer göra det för att det inte är subtember längre. Så att subscriptionerna är dyrare. Jag tror att det var en liten så här one time thing. Men man kan ju alltid hoppas. Vi kan ju alltid hoppas. Jag börjar väl jobba på själva kopplingen då. Ja, det kan du. Okej, och då ska vi se, där är ju gaten, och sen, ja just det, så att då blir det, ja det där kommer försvinna sen. Sen blir det ett block tills hit, där kommer det vara en grej som sker. Vi har Omega Brona, då den här 500 bits och skriver en jävla massa smileys här. Så jag måste kolla i chatten för att kunna se vilka det är. Man säger aja smileys här. Och sen skriver hej hej alla joina High Voltage Gaming på Discord. Jag är inte säker på vad det är, så ta egen risk. Nej, ta egen risk. Det är på egen risk, inte ta egen risk. men tack så mycket för 500 spänn. Eller 500 bits med. Inte spänn. Då ska vi se hur långt tid vi ska här. Okej, det ska vara ett berg där, men jag gräver ut hela ändå. Så det blir från den väggen så blir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okej. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6 och sen hit. Då kommer vi ut ur vägen.
Okej, och precis vid det stället, där ska gaten vara, så allt det ska bort. 3 åt det hållet också. Men vad fan håller du ett av mina block, en jävla dum zombie jävel? Försöker sno dem. Oj, whoops, nu slår jag sönder här lite grann. Det är gött att den här blir byggd någon jävla gång. Mm. Det roliga är att jag är praktiskt taget klar med alla projekt jag har just nu. Alltså det finns ju, såklart skitgamla projekt som man aldrig gjort klart, men men just nu kan jag inte komma på. Det är typ Guardian Farmen kanske. Jag skulle fixa Guardian Farmen och det har jag typ glömt av, men det är typ Guardian Farmen och det här. För räknar man typ Atentornet, där finns bara konferenshallen kvar att dekorera. Det är det enda som är liksom kvar av det. Och den vet jag inte ens om man vill dekorera typ. Jag tänkte kanske en scen och sen är det typ. Mm. Så det är inte så mycket mer än just den grejen. Då ska vi se, här ska vi också ha samma sak då, antar jag, att det blir en avmarkering så här. Så. Röd sten. Så, och sen ska se. Mittendelen här ska kapas till samma längd som är här. Så det blir här. Det blir ett ganska stort rum här. Vad gör ni just nu? Vi håller på att bygga Southport. Som kommer vara en grymmare variant av Northport. Eller jag menar Roadport. Northport finns inte än. Och den är inte ens åt norr, den är åt öst. Nej, exakt. Jag råkar bara säga tvärtom från den här. Men om ni inte sett det avsnittet, för att jag är ganska säker på att vi gjorde ett avsnitt om det, va? Ja. Om ni inte sett det avsnittet så förr i tiden, för väldigt länge sedan, så fanns det en grej som hette Roadport på den här servern. Och det var en praktiskt taget en tågstation där alla utlandsvägar gick. Och då fanns det 4 vägar därifrån. En gick åt höger, vänster, upp, ner. Liksom. Alla väderstreck. Right. Och sen efter det så var det från det som man åkte till olika ställen. Så att de vägarna till slut ledde till rödljus som åkte vidare åt de andra hållen. Så det kunde bli diagonalt och sånt här. Men praktiskt taget, eftersom Minecraft är uppbyggt som det är, du kan inte bygga någonting riktigt diagonalt om du inte rullar det så här, vilket vi är väldigt inte ett fan av. Så blev det att det blev de 4 väderstrecken och sen svänga därifrån. Och det höll ett ganska bra tag. Men sen efter det så kom vi på att shit, men om man vill åka till Avalon och du åker till Roadport först som ligger högt upp i Nerethia och du ska neråt i Nerethia, ja då måste du, om du är längst ner i Nerethia redan, du måste åka hela vägen upp till Roadport för att sen åka hela vägen ner till Avalon. Vilket är en jävla omväg. Så vi byggde en Avalon-väg direkt inkopplad till det lokala trafiksystemet sett, och det make mer sense. Så till slut så blev det bara att vi tog alla vägar till det. Till slut kom Rittil in i det lokala trafiksystemet. Och sen efter det så kom liksom Minnetal och alla de här grejerna med i det lokala trafiksystemet. Och vid det laget så behövdes inte Roadport längre. Det var bara redundant. Det enda det användes till var att åka till Snowland och de ställena, bara för att det var exakt längs med den väggen det låg. Så det blev bara stationen för det. Liksom. Och där har det legat i flera år. Och nu äntligen så kommer det få en revamp. Och då kanske ni tänker att, men Marcus, det är ju en dålig idé. Varför ens fortsätta med det liksom? Jo, och grejen, anledningen för att fortsätta med det är bara för att det här kallas för Southport. Nu är det så att vi har så många vägar i olika riktningar i alla olika väderstreck att vi behöver en roadport bara för ett enda väderstreck. Och just i South, alltså neråt från Nerethia, så har vi 4 vägar som åker. Så varför inte bygga en Southport som har alla de 4 vägarna på sig?
Så att man mycket lättare kan veta exakt var alla vägar går någonstans. Vill du åka utomlands neråt, då åker du till Southport och så väljer du väg sen. Du behöver inte veta exakt vilka vägar som går ut från det lokala trafiksystemet. Och det är den här grejen. Så från det lokala trafiksystemet så kan du åka hit väldigt lätt genom den här långa vägen här som kommer byggas. Rödljus där borta och rödljus där borta. Så vill du till retail nu istället så kommer du bara svänga vänster. Och istället för att åka upp till retail direkt så kommer du åka till Southport. Och sen bara svänga höger här. Eller om du vill till End, ja, då åker du till Southport. Svänger vänster här. Eller om du vill till Avalon, åker du till Southport. Svänger ja, andra utporten här. Och vill du till Arathon direkt utan att åka igenom retail, så har du då den tredje porten här. Så det är det som vi håller på att gräva ut nu. För det finns en design för detta redan som jag visade precis innan. Som ja, redan price tag är klar. Och vi ska bara bygga upp den och sen gräva vägarna. Och det är allt. Så det är historien kring Southport. Men det är kul att en liten relic kommer komma tillbaka till liv igen. För att det faktiskt har ett bättre syfte än någonting. Jag är ganska emot att bringa någonting till liv bara för nostalgisk skull. Bara för att då känns det som att det är... Eller det är ju rent teoretiskt sett onödigt arbete. Bara för att du gör någonting som är krångligare än i vanliga fall. Och jag möttes faktiskt av lite backlash inom 90GQ-communityt. Av att säga att vi skulle riva Roadport. Och då menar jag riva som att det inte ska användas till en station längre. Utan att det ska bara bli en väg till Snowland istället. Och fast vi bygger det så att det är en faktisk väg dit. Och inte att man faktiskt behöver åka igenom en station. Men det var några som inte gillade det. Så då satt vi och snackade och då kom vi på den här idén. Att en Southport hade faktiskt make sense. Och fast en Roadport make inte någon sense. Så då blev alla parter nöjda i sätt. Jag fick min funktion i nostalgin. Och de fick behålla en del av historien. Så. Då ska vi se. Då är de markerade upp. Ja, exakt. Och de väggarna är på exakt samma ställe som andra. Då är det den här sista biten. Och det är den här. Så från den här punkten, hur långt går vi där? 1, 2, 3, 4, 5. Okej, 1, 2, 3, 4, 5. Och sen är det så här. Och det kan vi verifiera med den där. Nice. Det betyder att den ligger lite konstigt där, men jag gissar på att den kommer gå så. Bara för att matcha det här spåret. Ja. På båda sidor. Ja, okej. Okay, så då är det höjd som gills. I första steget här ska vi ha 4 i höjd. Och vi får gräva ut sista steget när det väl behövs. Så att så det är nu, det är så det kommer vara i slutändan. Även efter det designat. Liksom. Ja. Det där blir 4 i höjd där. Sen kommer en pelare här som kommer vara 3 i höjd. Och sen så fort den kommer ut hit så kommer det åka upp igen. Ja, det där kan man, det är eftersom det är bara eller dirt så kan man hugga bort sen. Då ska vi se hur högt det här rummet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i höjd. Jävlar. Hade behövt ställningar med mig nu. Jag tror man kan, oj. Här har vi vatten. Vi kanske behöver fixa lite på ytan, ja. Så. Ja, just det. Spår dör inte av vatten längre. Ja, det är exakt det jag tänkte säga. Oh. Alltså, det är så skönt. Så jävla nice! Det bästa med det här är att man kan ju bara, ja men, problemet. Ja, men exakt. Det där är skitbra, jävla. Åh, oh, jävlar, där har vi Sea Salted Biscuit. Har donerat 5 stycken gift subs till Imulari Gassi i Nyrias. Steckdud och Warley och I Adamski. Grattis till er 5 och tack så mycket till Sea Salted Biscuit för de 5 giftade
subscriptionerna. Tack så mycket det. Hur högt skulle det vara här? Mycket mer. 10 i höjd. Så det kommer behöva grävas igen typ. För då kommer vi behöva bygga någonting på ytan här, eller? Ja, exakt, vi kommer behöva bygga en ö. Nice. Så jag tar allt det här. Ska du ner? Ja. Jag tar och bygger upp en ö här. Vi har Deluxer Panda och resubscribat i 6 månader totalt och ska göra pizza snart. Nice. Härligt. Tack så mycket för 6 månader. Så. Jag ska gå och hämta en jävla massa dirt och jag ska också gå och hämta ställningar. Så. Så jag kan räkna ut de där 10 blocken innan. Kanske är bra att göra innan. Här hade jag ingenting, så jag antar att jag inte har några ställningar. Nej. Mark, kommer du ihåg förra veckan när dina öron sprängdes av apljud? Jo, sen. Jag funderar på att byta apljuden idag. Till GTA 3 Mission Complete-ljudet. Något askigt. Tänk, det roliga kommer vara att folk har ju frågat mig om att så här, vad spelar Marcus förr? Liksom, med sådana. Det roliga är om jag gör en vad spelar Marcus full? Eller... Det kommer aldrig ut rätt, alltså. Det... Varför sa du fel? Jag kom typ nyss tillbaka. Det första jag gör är att säga fel. Ja, idag ska vi fråga frågan. Vad är det som gör Marcus full? Nej, men... vad spelade Marcus förr? Om jag kör Donkey Kong 64 så hör man det ljudet folk liksom hör när folk subscribar på streamen. Alltså varje gång man tar en eller nej, det är inte med en banan. Det är den här, vad fan är det? När det ljudet kommer. Jag tror det är när en dörr öppnas eller någonting sånt. Att det är en hemlig dörr som öppnas. Så om jag kör det spelet så hade det varit så jävla kul. För att då hade, jag hade själv hört det som att shit, var det någon som blev subscriber nu? Liksom. Bara för jag har hört det så många gånger i ljudet. Sitter och spelar in det och så bara, ja, då ska vi se. Aha, okej. Okay. Jag har en viktig fråga. Vad är det för fråga? På grund av mitt tangentbord som inte vill fungera som ett tangentbord så har jag glömt bort hur man gör snabela. Hur gör man snabela? Alt-gear 2. Ja, exakt. Alt-gear 2. Okej, då ska jag försöka läsa det. För min alt-gr funkar inte. Jag öppnar upp isforskaren med alt-gr och 2. Kör det i streamen då. Vi borde typ göra det. Kör Donkey Kong 64 i streamen. Så varje gång det kommer, det ljudet kommer så... Och vi hade kunnat köra ett... Och det hade varit typ en så här bra sak för typ charity eller någonting sånt. Att det är så här... Vi ska donera till charity. Och varje gång det ljudet kommer i spelet så måste jag donera typ så här... 200 spänn eller någonting. Fast vi kan göra någonting annat av det. Det måste inte vara charity såklart. Vi kan köra... vi hade kunnat köra varje gång det ljudet kommer så lägger jag på en summa som kommer ske till en giveaway så att ni får pengarna. Eller för varje gång det ljudet kommer så måste jag gifta subs. Det makes more sense faktiskt om man tänker kontextet på det. Att det är ju subljudet. Så jag är tvungen att gifta 10 subs varje gång ljudet kommer.
när det kommer. Varje gång det djuret kommer så måste jag gifta 5 subs. Det kommer säkert komma ofta, så jag kommer säkert behöva gifta som i helvete. Men det hade varit en kul grej faktiskt. Kör jag på streamen. Vad fan var det jag skulle göra? Alltså jag tappar min train of thought hela tiden. Det är sån här du kan ställa dig på. Och massa dirt. Det är thick plottans. Jag har massa dirt. Det är thick plottans. Ja, det är thick plottans. Visste du inte om det? Kan du inte mina jokes, ska jag? Men vad betyder det ens? Det är plot thickens, men jag sa fel en gång. Så det blev det ja, thick plottens. Jag vet inte ens vad det betyder. Alltså att du har kommit på någonting som knyter ihop storyn liksom mer, typ. Alltså att det, okay. Ja, det blir en bättre story liksom, eller så här. Kommer vidare i storyn. Då är det the plot thickens. Vilket konstigt sätt att säga det på. Inte egentligen. Alltså det är ju bara att liksom... Att säga att historien typ breder ut sig liksom. Vi breder ut historien på ett bröd. Ja, vi har Rat96 som har giftat 10 stycken subscriptions. Och de här 10 stycken går till Rasmus G07, Melle Bry, Sag 0550, Jedda 0, Aron 05, Rotbjörn, Vilgunik, Håmej 10, Power Macca 05 och Nexi 15. Grattis till alla er och tack så mycket Rat96 för 10 stycken giftade subscriptions. Tack så mycket. Vi är så nära uppe i 700 subscriptions nu, vilket är helt jävla sinnessjukt. Vad fan fanns vägen ner? Alltså, jag kan komma upp. Alltså, det är mot... Alltså, du tänker på vart var någon vägen gick in i väggen. Finns det en markering för det? Måste vara lite mer hit, tror jag. Fan, jag flyger så att det är lättare. Jag lägger en stengrej här. Vänster bakom dig. Där. Ja, nej, där? Ja, den är på den ön. Ja, men det är ju lättare att tänka. Då ska vi se. Ja, då har man ser. Den där kan vi slänga ut här. Sen ska vi ha den här och de här kan vi slänga av här. Man måste bara sälja så jag kan köpa en massa skit. Vilken sida av knäckebrödet ska man bre? Jag brukar bre den som inte har djupa hål. Då gör jag det fel. För att bre man den med djupa hål så är det så jävla mycket smör. Men det är asgott med mycket smör. Jag gillar inte när det är så jävla mycket smör. Jag gillar att kunna bestämma hur mycket smör det ska vara. Och brer du på den sidan som är platt, då kan du precis välja hur mycket av ditt lager du vill ha liggande. Ja, men man vill ju få en liten smörchock av de hålen. Det var då du vill ju inte få en jävla smörinfarkt liksom. Jo, det är exakt det jag vill ha. Åh, just nu kan vi räkna med det här. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 är det upp just nu. Jag kommer aldrig få göra snabbelar med mitt tempo. Då, vi ska upp över ytan. Nej. Vänta, jag ska mäta igen här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vi kommer behöva bygga ett berg. Ja. Vi kommer behöva bygga ett berg. Okej, okay. Ja men då... Oj. Nice, du bara förstör mig skit. Men det gör inte. Okej, jag vill mäta varenda kant som finns. Så typ här i hörnet vill jag lägga ett litet block där. Ta inte bort det blocket så. Nej. För det kommer rinna ner vatten här. Ska vi se, 1, 2 och sen går den steady upp. Sen går den ner precis där.
Vilket blir där. Okej. Okay. Oh, den borde ens vara rätt. Okej, okay, så där har vi den. Då ska vi se. Då ska vi ta den här väggen här borta. Lägga sån här. Jag sätter bara trä här tills vidare. Alltså nu ser det ut som ett gammalt trä just. Så att, kan, ja, vatten kan inte åka igenom stör eller? Tror inte det. Nej då. Då håller det här sig fritt från vatten. Ja. Det ser inte ut vad det ska göra egentligen dock. Men där det är hål i själva den. Marcus, förresten, kan inte du göra en face reveal någon gång? Det var länge sedan sist. Ja, det är fan sant. Folk vill nog veta hur jag ser ut nu. Till, gör det nu. Skynda dig. Okej, okay, vänta. Vad fan, jag hör massa shit alltså. Okej. Det känns lite pinsamt att visa mitt face efter så här lång tid, men... jag måste hoppa in i studio-live för att fixa detta. Vi tror på dig, Marcus. Vi vill se dig i face. Okej, okay, här kommer det. Är ni redo? Ja. Face reveal! Jag menar, wow! Marre! Jag visste det, var det någon som... He can read our thoughts. Kolla på den här. Det är ett program som motion trackaren också. Jag kan magiska tricks. Okej, men nu har ni sett mig i alla fall. Nu behöver inte se mig mer. Jag gillar inte visa mitt ansikte. Aj, blev jag precis gravelad? Ja, du, det här ser jag som en insult. Jag har spelat det här spelet i 11 år och så kommer det gravel på mitt ansikte. Vart är liksom, vart är respekten av detta spelet? Fy fan. Jag har inte fått gravel i ansiktet på 300 000 år. Det är ouppfostrat här. Japp. Yep. Vad fan? Åh, oh, jävlar, där kom jag upp. Och den här är där. Okej, okay, men då har jag en fyrkant där. Ja, men vad fan gör du här, jävla snubbjävel? Vänta, vad säljer du? Han säljer bubbelkorall. Och de har inte dött för det här laget då, eller? Bullshit, det här är ju, han ljuger fan. Han säljer också en hink med en tropisk fisk. Nice. Man borde kunna ha bubbelkorall och sånt också, en hink. Så det är en hink med bubbelkorall. Är det då är det asjobbigt att få tag på ju. Nej, alltså när du plockar upp det så plockar du upp med en hink bara. Ja. Det make ju mer sens för att den dör ju utan vatten. Så hur kan du ha en sån på dig? Ifall inte hela... Ja, din kropp är gjord av 80% vatten eller vadå? Man har 72% vatten i kroppen och därför kan en bubbelkorall överleva i din ficka. Va, va, va. Så fungerar det inte, Kia. Sluta. Nej. Det är bra. Blir det golf i 21? För i så fall perfect timing for me så jag hinner ut med bobben. Nej, bobben. Bobben vill ut. Vadå, vadå, vadå. Det ska vi se. Vi trycker en comparator. Varför behövs det ett berg? Bara för att annars så får inte rummet plats, det är för högt. Varför har ni inte byggt det lägre ner? För att det är jävla Mattahax ju som hela tiden bygger allting för stort.
Varför har matte gjort fel? Huvudanledningen till varför den, eller varför den är så hög är mattes fel, men varför vi byggde den på den här nivån är bara för att det är på samma nivå som hela Nireteas system. Jo, exakt, men höjden är fortfarande hans fel. Ja. Det är alla fel. Men Max, kan du inte bara läsa frågan och sen bara inte svara? Vänta, vilken fråga var du tänkt då? Jag läser gärna frågor och inte svarar på dem. Gillar du marinad? Kan du testa Trailmakers? Frågan om golf. Ja, frågan om golf. Ja, ja, men svaret till den är ju... Det är ett bra svar. Ja, tyckte jag med. Jag vet inte ens vad frågan var, men... Men Marcus, kan du inte bara göra som jag säger? Kan du inte bli lite längre? Man kan ju inte se din merch lika bra. Jag menar, den måste ju ändå sälja bättre. Ja, du menar att jag ska hålla upp den så här ständigt liksom? Eller att jag ska sitta ashögt upp? Sitta här uppe? Som man alltid ser merch. Det är bara sant. Bara jag köp merch. Då tror jag kopplingen är klar, den kopplingen. Då är det bara det här systemet här bakom. På tal om merch, köp merch! Du måste ju måla grönt vid kepsen. Alltså jag hade den tanken i början av streamen, men eftersom jag förmodligen rör huvudet ganska mycket så kommer man ju se en fis där uppe i så fall i bakgrunden. Ja, och, han är ju lite fis med räddaren i röven. Mm-hmm. Men jag känner att liksom folk brukar inte fisa från sina huvuden, så det kanske blir lite weird. Man kan ju få en brain fart. True. True. Okej, okay, ja, det övertalar mig. Fixa fisen i huvudet. Då ska vi se, vart är fisen i huvudet? Det bara ut som att du har radioaktivt hår typ. Vänta, om jag går in på den här, är den där? Ja, det är den. Nu hörs inte ni bara för att ni finns inte på den här ljudkanalen. Nej, men vad fan, jag vet inte att streamen ska börja snart, den är ju redan igång! Okej, vänta. Nej, den börjar inte snart, den har redan börjat, listen. Åh jävla Kia, vad fan sa du precis? Sa du precis någonting sjukt jävla olämpligt som streamen aldrig i hela sitt liv hade fått höra? Okej, så om jag sitter så här, då behöver jag den där typ. Varför så dör jag i Minecraft samtidigt? Vad fan? Jag håller på att försöka få en brain fart, för fan. Så. Sådär, så länge jag sitter och kollar på skärmen så borde det se bra ut. Men så fort jag gör så här så kommer man se en brain fart i bakgrunden. Men varför skulle den göra så? Ja, för ibland kanske jag vill hoppa bungee jump. Och då kan jag inte alltid vara åt samma håll. Du brukar
brukar sitta avstilla i flera minuter. Brukar jag? Ja. En timme och 20 minuter in i streamen och den börjar snart. Det är vad streams har blivit nu för tiden. Ja, exakt. Men vad fan försöker du skjuta mig? Är du dum i hela huvudet? Det är så en grinor. Jag borde motion tracka. Om det finns någon som har ett plugin till OBS som kan motion tracka en punkt live, så fan tipsa mig, för att då skaffar jag den direkt. Om jag kan motion tracka min fis i pannan så är det lugnt. Och motion tracka Marre. Ja, exakt, motion tracka. Ja! Marre är viktigare. Face filter tror jag finns faktiskt att göra så att jag blir Marre för en dag. Så. Marre för en dag, det, ja. Det är en bra dag. Hur är Mange-låten går? Mange för en dag. Hur fan är den igår? Måste vi söka upp. Mange för en dag. Här. Den är tråkig den låten. Du kan vara Marre för en dag. Glida in och äga staden är inte riktigt en Marre gör. Du kan vara Marre för en dag. Dun, dun, dun. Skaffa AI och tracka facet. Dun, dun, dun. Du kan vara Marre just idag. Dun, dun, dun. Han glider in och äger alla brudar. Så att alltså, no, om man tänker det facet och sen att tänk dig att det facet får 100% av alla brudar. Det är bara ett joke i sig själv. Marre glider in på en... Marre glider in på en räksaft liksom och får 100% av brudarna. Räkmacka menar jag. Vad fan sa jag? Räksaft. Fy fan, räksaft. Det är så här, det som ligger i botten av kartongen liksom efter att han plockat ut alla räk. Fan! Vilken räk ligger i kartong? Ja då. Du kan vara Marre för en dag. Räksa! Men glider in alltså. Glider in som en räksaft. Ding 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 ding. Här glider räksaften in. Oh, vad äckligt. Vad gör du? Ska du bygga ett hus? Nej, alltså hade jag byggt ett hus hade jag inte gjort det just på det här vattnet. När det finns land överallt runt. Du kanske vill ha ett hus där. Nej, det ska byggas en korsning här nere, en Southport. Och den korsningen är, den byggnaden under är för hög. Så den kommer sticka upp ur marken här. Så jag kommer ta och riva allt detta. Vi bygger upp hela grejen och sen typ... ja, vi kanske till och med kan sätta ett sunroof här. Det har varit snyggt kanske. För att göra så att det ser mer öppet ut liksom. Att få in solljus. Men så jag håller bara på och markera ut exakt var den kommer komma upp någonstans och hugga bort den nu. Kommer det bli din fjärde kanal, Marre Makers? Mm. Det låter mig jättebra i det, gör det. Du kan vara Marre
För en dag, dun dun dun. Räddaren i räksaften. Alltså det blir inte nice nu alltså, när ni blandar de här olika liksom substanserna. Substanserna, det låter ännu äckligare. Just det då. Jag tror det är just det klart nu. I alla fall en underlying mechanic. Jag trodde han skrev att det inte har hänt något med planeten. Wow! Hej. Wow, tjena. Jag tränar, hej. Jag kan få funka åt alla håll, i alla fall själv. Nice. Är den här inkopplad? Ja, den är klarbyggd. Nice. Snart kommer taket falla in, bara så du vet. Ja, men inga problem. Jag ska bara täcka för redstone innan du spränger mina kopplingar. Jaha, nej, det är inget vatten kommer falla. Okej. Ja, det är det jag har liksom bommat ur all vatten och sen håller på att hugga ut botten. Ja. Här är en koppling, okej. Okay. Ja, det är panelen som den heter så fint. Räksaft. Japp. Du kan vara märre för en dag. Down, down, down. Glida in och dricka räksaft. Dum, dum, dum. Äckligt. Ja, jag stavar fel stämma i streamen. Vänta. Alltså fort ett uppdrag att associeras med mig så överförs mitt psyke till det beslutliga. Han skrev uppdrag. Macbox. Macbox. Macbox med räksatsen. Är det så här, Marre går över till Macbox också så det blir Marrebox och Macbox och Macbox och Macbox. En macka i en box. Ska du bara gräva ner allt här eller? Japp, hela vägen ner till stationen. Och försöka inte gräva sig under väggen här för att det är bara två lager tills det är vatten. Så. Mm. Du kan vara mörre för en dag. Dun, dun. Jag borde spela in en remix på den. Och du vill ner dit? Eller? Hela vägen ner till stången. Yep. När man är trött. Då är man trött. Ja. Då är man fan trött. Jag lärde mig själv. Jag har också varit trött en gång. Det värsta är... Eller jag är trött nu och jag har bara varit vaken i typ 5 timmar. Mm. Men vet du Kia? Du kan vara med för en dag. Glida runt och vara vaken. Du kan vara med dig just idag. Tänk att vara lika vaken som en Marre. Marre är fan den mest vaknaste personen på jorden. Jag tror han aldrig har blinkat heller. Han är extremt woke.
Han blinkar. Han är så vaken att han behöver inte blinka. Mer solljus bättre bara. In i ögonen. Det kanske är det är. Hans ögon är liksom solpaneler som håller han vaken. Ja. Så det här är nog sista laget. Jag bara... Du kan vara Marre. Just det, då kommer någon och bara, men kan jag inte vara Marre imorgon också? Nej, just idag. Det är bara just idag liksom. Det är bara just det då. Ska du hugga hål i taket också eller? Ja, exakt. Vi ska hela vägen in. Är det sista laget nu? Yep. Nice. Här blir man splifad när man går alltså. Men splifa inte ner i det. Ja, men jag backar ju och så gräver han bakom mig. Det är inte tillåtet. Grävde jag bakom dig? Ja, du bara grävde. Jag bara backar bak och sen följer jag ner. Jaha, men... Jag skulle aldrig splifa någon. Vad fan i hela jävla helvetes skit? Du kan vara Marre, just det ja. Ris, vill inte du vara Marre just det då? Jag gillar att jag bara tittar på livestreamen så jag ser alltid full delay. Så jag reagerar jättelångt. Full delay, inte halv delay. Nej, det är inte hälften delay. Det är så lång delay det kan vara. Vad fan, varför säger jag delay? Jag säger alltid delay. Alldeles sagt delay innan. Delay. Delay låter mer som en sån här LED-diod eller något. Ja, exakt. Delay. Full delay. Delay, det är roligt att det man säger delay med delay i ordet. Liksom. Och det är då det låter fel. Ja, exakt. Det är det. Delay. Är det så man säger? Det är roligt, eller? Oj. Delay. Det kan vara svenska versionen, alltså att det blir försvenskat till delay. Fan, jag sökte på... Jag kan inte stava till pronunciation, så sökte på delay speak och så var det någon rapport här om att treåringar har lite svårt att prata ibland. De bara, vad fan, det är inte det jag vill söka upp. Jag vill söka upp ifall vanliga folk har svårt att stava pronunciation. Här ska vi se. Delay. Nej, exakt. Delay är det. Inte delay. Delay! Ingen jävla delay. Det måste vara stått så här då. Fast de har skrivit att man ska säga det. Delay. Alltså med U och H. Som du. Liksom. Det står så här. Att man ska säga det så. Delay! Delay? Dålig. Du behöver lite mer dålig. Dålig. Kommer du att sätta lite mer dålig här i kopplingen? Ja, jag ska ge dig lite mer dålig. Nice. Okej, okay, då har vi inget tak. Så mycket för ett underjordiskt korssteg. Vi kommer att vara på ett fint sunroof. Ja. Du vet vad vi borde göra då? Då borde vi göra också en trappa ner. Så att om man flyger så kan du landa här och sen åka härifrån. Det är sant. Det är ju bara bättre för att om du ska åka till Aeroton, då är du ju härifrån du kommer börja din journey. Så varför inte ha en väg ner? En kraschlandning rakt ner här. Ja, exakt. Vi borde typ göra det. Nej. För det är ju fortfarande utanför designen egentligen. Jag tror enklaste stället att lägga till den är ju typ framför kopplingen här, om du kollar på den andra klienten. För här har vi ingen direkt design. Men just den här. Det här finns det ju ingen direkt design på hur det ska vara. Så här kan man egentligen bara ha ett hål eller någonting. Typ som raketen har. Här hade man ju, alltså om vi vill ha trappa då, hade vi kunnat göra trappan hamna precis här med den där. Jag tror vänster sida är bättre dock då. Bara för att den där har ju... Den så, eller ja, det spelar inte ett stor roll. Nej, exakt, men det är det jag menar, för då får man bort den klossen där. Vi kan ha på båda sidor. Ja.
Nu ser ju inte streamen här ett piss, men lita på oss, det blir jättebra. Det blir skitbra. Två icke-designers liksom håller på att jobba på ett designproblem just nu. Det... Två redstone engineers sitter här och ritar artist style. Liksom. Exakt. Och sen kan vi göra att den går upp lite grann så här. Typ det där. Och sen går det åt det här hållet. Så. Mm. Så det blir en stor chunky uppgång till slut. Ja, ah, exakt. Till slut blir det chunky. Ja. För att Matilda sa att man inte kunde bli chunky nog. Liksom. Ja. Kan man inte? Nej. Nej. Mm. En trappa där. Det blev inte chunky nu. Ja. Eller om det är en dubbeltrappa upp. Eller så kör man bara de här ett steg längre upp så kommer den här vara högre. Så. Ja. Ja. Det är skitsamma, vi kan kolla det. Ja, det är bara något sätt egentligen. Det är ja. Jag har en viktig fråga. Mm-hmm. Ska jag dricka cola eller kolsyrad saft? Ja, det är fan för... Jag skulle säga, ska jag dricka cola eller kolsyrad cola? Vad tycker ni? Vad ska jag ta? Ja du, jag har ingen aning. Okej. Okay. Det är ju bara att välja någon av dem. Ja, vadå? Jag har ingen bias med någonting. Jag är tillbaka från kylskåpet. Och vad du hämtar du? En cola. Åh, oh, shit. Det var ju typ ett bra val. Ja, det var det. Varför dricker du så? Sluta! Folk skriver, sluta. Du borde dricka räksaft istället. Jag ska börja sälja räksaft på 90 GQ. Räkse. Räksaft. Kolsyrad räksaft. Du kan vara man för en dag. Dricka räksaft varje dag. Du kan köpa marre merch idag. Glida runt och äga staden. Jag ska göra låten innan nästa gång så att jag... Så jag kan spela upp någon. Jag har hört att Stormworks har man slutat det. Men jag kan spela det för en Toffe är leden också. Och där startar Toffe igång Dirt Rally 2.0. Nice. Dåligt med subs idag. Du menar normalt med subs idag. Bara för att vi inte ligger på 400 subs varje gång. Så. Alla har ju inte pengar alltså. Att spendera varenda stream. Nej. Okej, men då är frågan. Nu borde vi bygga upp den här kanten. Har vi någon sån här sten ens? Alltså, är inte den stenen typ jobbig att skaffa? Vilken är det? Är det Deep Slate eller den som är... Djupskiffer, ja ah, det är djupskiffer, okej. Okay. Ja, jag har massor av djupskiffer. Jag trodde det var Blackstone. Jag kan hämta mängder från mitt lilla hål. Kan du göra det till chisel? Ja, vi ska ha olika chisel. Ja, vi ska ha olika chisel. Jag kan bara ta all deep slate på. Ja, ah, gör det. Och göra om den on the spot. Jag går och hämtar färgerna så länge så i concrete så... Ja, alla de här gul, grön och andra. Ja. Jag går bara till Tagen och köper en stack av varje färg. Marcus, chatten undrar varför du inte sitter så stilla och varför din fis är så högt upp. Men jag säger ju det att man inte kan lita på fisen. Jag får fixa den då. Nu kommer du inte att höra. Vi pratar igen. Ja, nu pratar vi sjukt. Så, nu kan jag höras igen. Oj, men, det enda de hörde var säkert nu kan vi snacka skit. Jag tror de hörde det. Då vill vi gifta oss. Wait, har jag missat?
Har jag varit Mange? Nej, har jag varit Marre? Det var Eke som svarade en kommentar. Ja, vi har Renan 77 som har resubscribat i 3 månader i raken och skrivit 3 månader. Tjoho! Tack så mycket. Det är 4 månader totalt. Va? Varför säger en delay? Delay. Va? Åh, jag råkar klicka upp en... Jag råkar klicka upp en video. How to say delay. Och där, man hörde mig i bakgrunden bara, delay. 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 Jag bara, vad fan har den buggat eller liksom? Sa han det med delay dock? Det ja, det var ju lång delay emellan. Man säger delay. Man säger inte alls delay. Jo. Det finns ingen blå konkret. Men grön måste ju surely finnas i alla fall. Ja. Och sen är det den här jäkla jäveln. Den är tom också, okej. Okay. Den sista är gul. Den finns. Så det fanns 2 av 4 färger. Nice. Får kolla hemma i kärnkraftverket. Hemma. Åh, ser man inte skärm? Har den bytt skärm ofta? Så. Oh. Oh. Cool. Nej, inte ens det. Konstigt att den bytte skärm till någon. Ah, ja, då fick ni se lite där vilka färger det var jag skulle behöva. Alltså. Alla färger då. Alla färger. Alla färger. Färger vill ju vara Marre. Ja, det var exakt det jag tänkte. Alla färger. Alla färger. Alla färger alla vill ju vara Marre. Det ska vara så här snabbt också. Det kan inte vara så här. Alla snubbar vill ju vara Marre. Det är så här. Alla snubbar vill ju vara Marre. För att Marre är alltid Marre. En Marre. Marre. En Marre för sin hatt. Säg mig alla snubbar. Man kan ju inte säga tänder på det. Här har vi lite blå. Jag tycker det är intressant att se dig långsamt sjunka längre och längre ner i stolen. Så här fisbollet hakar efter. Alltså det är verkligen så här... Det är verkligen så här liksom du kollar på typ liksom smör som smälts typ eller så här. Alltså eller färg som torkar liksom. Ja. Jävla intressant stream. Han har sjunkit typ 2 pixlar på 5 minuter liksom. Ja. Jävlar. Vissa kanske gillar det också. Ja. Då ska vi se, vi hade... Du lär. Vi har Kissekatt 2005 har resubscribat i 22 månader raken och skriver Orden High. Vänta, vilken är Orden High? Det är Nikita. Just det. Tack så mycket för 22 månader raken, Kissekatt. Vi har Edde ZG som har resubscribat i 5 månader raken och skriver. Jag vet inte om du kommer ihåg när jag kallar dig Golki. Nej, jag kallar dig Golki när du träffade Hibs IRL. Också nice var subbian. Wait, vet inte om du kommer ihåg när jag kallade dig Golki när du träffade Hibs IRL. Det har ju träffat Hibs, så då måste jag ha träffat... Jag har träffat Hibs en... Jag vill säga, jag har träffat Hibs en gång. Jag kommer inte ihåg ifall någon kallar mig för Golki under tiden. Jag var nog inte där, så jag... Nej, jag vet inte fan, alltså. Ja. Tack så mycket för 5 år. Vi har också Raggibus, har du subscribat 6 månader raken? Har inte skrivit någonting. Tack så mycket. Och vi har Silversten 11 och giftat 5 stycken subs. Tack så mycket, Silversten. De gick till Ludde 47, Chillshow, Merus 945. 756 Cookie for Life 657. Ingen aning hur du kommer ihåg det. Men Kebab 2021. Det låter som att jag sa
en årstid, men 221 var det. Och det var kebbe också, inte kebab heller. Vänta, sa jag kebab? Du sa kebab! Jag är helt borta. Tack så mycket, Silvester Elva, för 5 stycken subscriptions. By the way, om ni undrar varför den där mätaren där nere inte går upp så himla mycket när folk giftar subs. Det är bara för att om en person som redan är subscribed kommer in så kommer den inte räknas med. Så helt enkelt, om någon är subscriber och har stängt av sin subscription och sen får en giftad sub för en till månad, då räknas de ju fortfarande som en subscriber under båda de dagarna, eller de månaderna. Så det är bara fortsätt vara. Så jag är fortfarande lika tacksam över det. Men det är anledningen för mätaren ibland inte grupp. Tack så mycket då, Silversten 11. Vad fan är det Lytra? För att det går snabbare just nu. Men ja, det var en liten stund jag inte använde typ alls. Men då gick det lite för långsamt i produktion. Så nu har jag börjat använda det i produktionsläge. Så om jag producerar grejer, eller bygger hus, eller gör sådana grejer, så använder jag Lytra. Om jag är ute på sightseeing, då använder jag inte. Okej, okay, så vi ska ha... Vad sa du? Matti gick in i Minecraft, han borde hoppa in hit, tycker jag. Matte eller Bumbi? Matte. Matte. Varför skulle jag kalla Matte en dum för Matte? Ja, jag vet inte. Nej, jag är kränkt. För du är dum? Nej, jag är smart. Du är smart? Ja. Smart din bum. Där läser jag lite kränkt, men det var det jag inte. Vänta, det är Langrotarat Kotta, det är därför den är så knaus. Det har jag verkligen ingen färg av den här jävla färgen. Ingen färg av den här färgen? Jag har ingen färg av den här färgen. Jag har väl miljoners sand och gravel. Så du menar att jag ska producera sån här skit själv? Vad för skit? Ja. Skit? Vilka concrete. Ja, de skit. Tjena, Matte. På tal om skit. Du, Matte. Vi behöver dig. Till vad då? Du byggde korsningen lite för hög. Du vet den här Southport. Du byggde den så hög att den går ut ur marken och åker upp ur jorden. Så den är inte under jorden längre. Men kan jag inte bara bygga en platta på vad det som ser fin ut? Ja, men det var det vi tänkte. Så vi tänkte ja, att vi kunde göra, eller att du kan bygga en platta på, och så kan vi göra kanske ett sunroof till och med. Och sen kan vi också ta och bygga en väg ner ifrån, en trappa ner. Så flyger du i Lytra någonting och du ska till Aerathon, och då kanske du inte vill alltså åka igenom alla tunnlar och sånt för att komma till själva stället först. Så kan du flyga dit och sen åka därifrån. Så. Ja. Det låter som en bra idé. Oh, kanske att den här mittengrejen, du vet den som det finns sådana här blommor i. Kan man sätta typ vatten eller något där. Så det är liksom, annars är man bara kan landa där liksom. Du vill ha ett hål va? Inte liksom en väg ner. Ja, jag tänker mig ett hål ner. Bara för jag gillar hastigheten när man bara kan hoppa ner liksom. Du gillar hastighet och hål. Ja, mm. Snabba hål liksom. Snabba hål. Ja, snabba hål är bra. Ja, oh, nu är vi uppe på 700 subscriptions, jag för fan. Mm. Jävlar fan. Spelaston och Research Drive är 7 månader i raken. 50 månader totalt, jävlar. Snart ett år ju. Det är fan 50 månader totalt, Spelaston. Jävlar fan. Vi nådde 700 subscriptions, guys. Jävlar. Tänk om vi hade kunnat... Hade vi kunnat hålla den här subscription-counten här? Eller hade vi kunnat hålla den på typ 800 någonting? Då hade jag kunnat leva på Twitch. Så. Då hade vi kunnat slopa YouTube.
Skit i YouTube, vi köper. Nej! Om vi kommer upp i 800, då säger jag upp mitt jobb på YouTube. Nej, då kommer folk inte subscriba. Nu kanske jag hade kunnat streama ofta, kanske en paus förslag. Ja, exakt. Jag kommer definitivt streama oftare. Ja, det var ju ett bättre förslag som Kalle gav. Det röstade man vi på. Man jobbar hårdare ju mer pengar du får. Om vi kommer upp i 800, då jävla kommer det Donkey Kong 64 på streamen. Du rakar ryggen och sätter dig upp högre upp, såg jag nu. Precis, för långt ner. Jag gillar att sitta rakt upp. Jävlar alltså. Oj, oj, oj. Du reser på din fis. Var det inte typ Toffe som sa den här grejen? Fan, vad var det han sa? Han sa typ så här att när man har ont i magen, då är det fisen som har suttit sig på snedden. Ja, men det är ju sant. No. Det var så jävla kul som att fisen är liksom en fysisk grej som har collision. Liksom. Och den kan liksom hamna snett så att den inte åker ut. Ja, stackars. Ja, men det känns ju som det ibland. Ja, men typ, alltså det låter, alltså jag tänkte det låter logiskt, men det är väl mindre logiskt än vad det låter. Eller så är det rätt nu. Du sa säkert rätt. Ja, jag tror jag sa rätt. Ja, ett block över ytan är så hög den kan bli. Men det var att Southport eller vad man säger. Vart är du nu? Jag är vid typ eventhuset. Den är syd. Nej, men vad ska jag åka för att komma dit? Wait, är det där nere vid Roadport typ? Ja, det är den som är salt. Ah, okej, okay. Ja, men då så du vet. Då ska jag åka dit. Men Mario 64. Ah, jag kör Mario 64 också. Lugnt. Vilket är ens eventhuset? Vart ligger eventhuset? Vart ligger det nära? Det är centrum typ. Men jag tror att det kommer vara svårt att komma upp i 800 om jag ska vara ärlig. Så du är under i vattnet nu eller? Nej, nu är jag under marken. Eller åker jag fel nu? Åker du mot Snowland nu eller? Ja, jag åkte förbi Snowland. Ja, du ska inte ditåt. Nej, jag har ingen sand. Inte där. Där jag kom. Men, jaha, okej. Jag har du sand? Huvudkontor. Jag tror jag har en del sand. Vänta, Matte, vart exakt är du nu? Nu är jag, går jag upp i Roadport igen. Okej. Okay. Jag tänkte då att jag skulle åka ner, men... Ja, inte jag kommer. Vi har Ploffsen was taken. Har donerat 100 bits och skriver kommer tillbaka och ser ett hype-tåg. Vänta, var det inte du som startade hype-tåget? Eller nej, det var klart nu eller? Okej, ja, det var klart nu. Ja. Okej, okay. Tack så mycket för 100 bits. Och nu jag har suttit och tänkt i typ 5 minuter för vad det var jag skulle säga för 5 minuter sedan. Den här inte är klar. Men jag tror jag... Den där subgrejen som visas, den som räknar, den uppdateras inte hela tiden. Eller den kollar inte hela tiden. Den kollar typ var tionde minut eller någonting. Ja, eller jag har inställt på att den ska kolla... wait. Settings. För jag har ju märkt att den inte ökar sina folk. Nej, okej. Okay, exakt. Jag kan inte... Jag kan inte själv ändra hur ofta den ska kolla. Nej, då uppdateras den lite då och inte direkt. Men det är lite segt. Jag hade velat uppdatera den oftare. Ja, jag kan kolla in det. Vi får se om vi kan få den uppdateras mer. Wait, jag ska åka förbi typ Nöjesparken och ska åka rakt fram. Okej, då vet jag. Det är ingen direkt inkopplad väg. Ja. Jag har hört från Emily att hon har sagt att hon hatar det. Att hon...
Vänta, va? Rakt fram, hörde du, Matte? Ja, hon dog en gång i Noretia. I ett rödljus. Och då var hon tvungen att åka från något annat ställe, typ. Och jag vet inte om det var hela vägen från Erron. Det var hon nog kanske. Just det var det. Och så sa hon också, säg inte till Matte att jag tog ändvägen. Oj, whoops, ja, vänta, jag skulle inte säga det till dig. Just det. Men den vägen tar alla nu för tiden. Ja, exakt. Men sen efter det så sa hon, fan, jag hatar det alltså. Ja, vi hatar Emily också där borta. det är ju liksom win-win alltså. Vadå? Så om jag säger till henne nu att Eraton sa att de hatar dig med. Då kommer det liksom vara okej. Okay, alltså. Nej, det har vi ju inte sagt så, men ja, nej. Ditt tak var beräknat till den där. Här skulle ditt tak vara. Eller var det att det skulle vara på det tionde blocket, Marcus, eller var det upp till tio? Så det elfte blir taket. Elfte blir taket, ja. Okay. Fast det är ju skitsamma nu, för att nu är den ju ändå utanför, så han kan ju höja dem. Jag tänkte bara hur han hade tänkt. Det var ju den där höjden du hade tänkt att det skulle vara i. Ja, så högt. Ja, precis. Så här kommer taket gå. Men då måste det typ vara två. Då får det vara ett tak och sen får det vara ett till block som ska vara soltaket, eller vad man säger. Ett block till. Oh, vi har Magmakuben och Reese skrivit tier 2 i 45 månader i raken och skriver 700 subs. Ja, exakt. Du ser rätt. Det är, om du inte var med förra streamen, det hände grejer. Och det hände ganska mycket grejer. Marre blev glad och chatten blev glad och några personer förlorade ganska mycket pengar. Men men det var jävligt kul och det var jävligt generöst. Och folk bara mosade på en jävla massa subscriptions. Och du, eller jag menar utsvältning, du var med. Ja, jag var med, ja. Du var med. Jag var med. Du var med. Jag var med. Japp. Ja, jag var mätt, inte jag var med. Men Matte. Nej, du var borta. Matte du. Men vad du, måste du åka hela vägen från maraton, vad jag får säga. Eraton. Matte blir så arg att Matte svarar inte. Ah, nej. Jag har push to talk. Ah, nej, jag har spawn point i NRFA. Nice. Jag ska bara ta en. Hinner du ta dig hit innan grejerna disponar? Nej, det tror jag inte. Jag kan sätta mig på min. Jag har fullt inventory, så jag tror jag kan rippilla allt. Jag hade typ 4 kylkeboxes hade jag på mig. Och sen typ 2 pickaxes i mitt hus. En en 2 pickaxes, en yxa, ett svärd och en spade eller 2 spadar. Och sen typ 2 stacks mat. Och sen typ en kikare. Ja, det var typ det. Jag ska se vad jag kan få upp. Du ser för du också vita kylkers. Ja, de är namngädda eller med typ en siffra. Jo, jag ser det. En namngädda? De är det en gädda som har namn? Ja, precis. Hade du massa hinkar på det också? Ja. Varför? Jag vet inte. Så. Det är bra att jag har namngett mina saker i alla fall. Ja, din det. Trident heter bara Trident. Oh, original. Ja, ja, jag måste namnge dem kanske. Den här ska steg högre. Vänta, det är 4. Ja, exakt, det är 4 i höjd. Så den ska bara hela vägen dit. Vad kör du nu? Jag. Eller vem? Ja, du har dina grejer. Ja, men jag är på väg mot support igen. Det var alltså hur nära? Jag är ganska nära. Alltså, men du kommer för att hitta support innan jag får ett svar på vart du är. Nej, men jag är vid, vad heter det, Nöjesparken. Vid det har jag ju sett. Åker förbi där precis nu. Det kommer för att hitta när man får ett svar.
No. Okej, nu måste jag bara säga slå av Maja. Kom hit. Nej, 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 det går inte bort. Nej. Jag såg Mattes flyga förbi. Jagades en minecart. Nej, alltså jag kommer inte få tag på den. Nej, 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 nej. Ja, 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 ja. Men där åkte han förbi och jagades en minecart. Hej. Det är det bästa jag ser där grejer där andra kylkers. Åh, oh. Oh, jag har inte tänkt att lägga ris. Du brukar koka ris med vatten, har du vatten på dig? Jag dricker vatten precis bredvid, ifall du har en hink. Men det är kanske det som är problemet. Jag hinkar 3 stycken. Jag kan komma och hinka lite på dig. Så, någon måste gjuta den här på plats. Ja, ja. Fixa här. Vi har cool mom drunk driver. Har giftat oss. Tack så mycket, Vicky, du är cool mom drunk driver. Och grattis till Max JGBE för den giftade suven. Till alla er som har fått giftade suven så vill ni komma in på parkour så ni kan klicka på den mekaniska lådan i beskrivningen. Kommer vi till en guide över hur man gör just det. Och ifall det är några som är här från förrången och ni kollar på förra streamen, checka ert konto, för det är ganska stor chans att ni har en subscription vid det här laget. Och ifall ni har det, då kan ni också komma in på parkour-servern genom exakt samma sätt. Så. Cool mom drunk driver har giftat en till sub till Hjalmar 2021. Tack så mycket det. Och grattis Hjalmar. Det är en cool morsa alltså. Ja, det är fan en cool morsa. Ge alla sina barn sub nu. Jag behöver lite gjuthjälp här igen strax. Ja, ja, ja. Jag är redo. Varför bygger Matte saker så stort hela tiden? Men då ska vi se. Oavsett vad det är. Liksom. Jag fick ingen riktig linje. Jag tänkte bara, fan, då kör jag högt i tal. Jävlar. Pro-juters. Ja, men verkligen. Man kan nästan kalla er för YouTubers. Det var så dåligt. Vadå, det var skitbra. Det är därför jag är så jävla känd, Matte. För allt det jag säger är så picture perfect bra. Nu vet allt vi du alla. Allt du säger är picture perfect. Jag är som räksaften. Jag är sagt som räksaften. Ingen visste om att de ville ha det innan, men nu vill de. Du vet vi alla att vi vill ha lite räksaften. Jag kan aldrig säga det. Räksaften. Kan inte säga ordet. Man måste ha lika mycket intelligens som jag har, Reese, för att kunna säga ordet som jag säger. Ja, jag förstår lite. Räksift. Absolut. Ja. Räksift. Oh. Allting jag säger är picture perfect. Så är det till och med fel liksom medium. We do. Eller. Liten picture perfect mening alltså. Känner ni också att natthumor är annorlunda eller? Jag tränar i ett hål på creator server. Har vi djupskiffer någonstans här? Hallå? Har vi djupskiffer här, någonstans här? Det finns en mängd. Hallå? Om jag tänkte liksom, har ni djupskiffer någonstans här? Här. Hallå? I ris. Varför öppnar ni låret så mycket? Säg vad fan har djupskiffer! Men det... Tack. Har vi en stenskärare här någonstans? Har vi järn någonstans så vi kan bygga en stenskärna? För det är väl typ 3 klossar. Det är en järn och 3 cleanstone. Ja, exakt. Men cleanstone kan också vara djupskiff, va? Men varför är det monster här borta? Ni har inte lyft upp tunnan.
Varför är det monsterhårt? Jag undrar varför när facklarna slutar så här 100 meter in. Då var det helt kolsvart. Krig. Åh, nej. Oj, oj, oj. Krig. Hej, spindel. Aj, aj, aj. Ska deep slate tiles. Det är fint. Hur ser den ut nu? Nu ska jag gå tillbaka bara till primitiva metoder. Ska du gå tillbaka till... Ja, du hugger det. Vad är det här för jävla dörr? Jag gjorde en väg ner till en koppling. Ja, här är koppling. Har du kopplat in någonting? Allt borde fungera. Behöver du lite ljus? Vatten kan vara testkanin. Tack. Ska jag testa? Om du vill. Ja. Vänta, är det här man ska lägga vatten sen när det är klart? Om matte så lyckas med det då... Då är du idiot säkert. Okay, utan att skyltar eller nå här. Okej, okay, om vi har nu ett testprov här. Har du en gruvvagn? Ja. Om nu tänker du, vilket håll ska du? Vilken knapp borde vara vad? Okej, okay, jag vill till grönt. Ja, vilken knapp borde vara till grönt? Det borde vara den. Men jag lyckades. Jävlar, han fan lyckas med. Wow. Okej, okay, men det är logiskt. Okej, ska jag testa en till? Vi ska till Lina. Jag har ju matte testapa. Wow! Mm. Matte är en testapa just nu. Det svåraste av alla då. Okej, okay, är du med? Om du ska tillbaka. Jävlar, han klarar till och med den. Wow. Jäklar. Och det var inte ens en cyan-färg på knappen ens. Det är idiotsäkert utan memory steps. Amen. Helt idiot. Det här funkar. Du. Det är faktiskt sant. Matta har faktiskt en lugn och nice röst. Kan du försöka vara stressad nu, Matte? Låt stressa. Jag vet inte hur jag ska göra det. Ja, Matte, låt stressa nu för fan då! Men jag vet inte vad jag gör. Ja, men vad fan? Jag har inte lärt sig det. Hur kan man inte kunna låta stressad? Alltså det är... Ja, men när jag är stressad så... pratar typ samma sak, men jag springer runt lite mer. Alltså du bara darrar fast pratar hur lugnt som helst samtidigt. Nej, men så här, om jag är stressad, vi sätter jag typ så här 5 minuter och bussen går, jag inte klar än. Mm. Liksom. Då pratar jag typ som vanligt, men jag bara springer runt med och gör allting under tiden. Och typ asstressad, men ja. Markus. Vi har DJ Andio, eller Diandio, har resubscribat 8 månader raken och skriver nu har man en Stamsite hoodie. Nice! Härligt. Jag älskar Stamsite hoodie. Jag hoppas på att det blir vad det kallare snart så man kan ha den inomhus också. För att jag måste ha bara airconditioner för att jag ska kunna ha den inomhus för att det är för varmt. Jag sitter just nu med asfet tjocktröja och fryser. Va? Ja. Fan. Jag önskar jag hade smalare skinn så att jag kunde ha hoodies på mig länge. Jag vill ha smalt skinn. Mm, smalt skinn. Det är hela anledningen. Mm. Matte är immun mot stress helt enkelt. Alltså han är ju inte immun mot stress, det är bara hans talförmåga. Han har inte lärt sig att snacka stress. Jag kan bara inte liksom express the feelings of stress. Wait. Mm. Hur var det med tunnorna? Skulle vi göra dem 3 wide eller skulle vi göra dem 4? Ja, du. Det är frågan. Men har vi en sån här stenskär där? Nice. Ja. Tack så mycket. Det går inte ens skära djupskiffer. Är det grilla? Sönderslagen. Den där är grillad. Så testa slå, jag kan slå sönder den. Ja, måste den vara sönderslagen. Jag hugger allt med silk. Ja, det måste vara sönderslagen. Ja. Då måste vi slå sönder varenda sten vi har. Ja. Jag vill bara börja. Måste slå sönder. Ja. Ska jag bara lägga ut 1000 stycken? Har vi listat ut vad vi ska ge ut i giveawayen idag? Nej, vi har ingen aning. Ingen vet vad de ska få i giveaway idag. Ge ut en giveaway. Oh. Vad skulle ni rekommendera för giveaway? Bra fråga.
Vad tycker chatten att vi ska göra en giveaway på? Du nämnde ordet giveaway och någon stavade nästan rätt på play. Just det, så gameplay. Jag kan säga så här att det kommer vara någonting från Inet. Och det, för att göra det samma koncept som innan, så får det vara någonting för typ så här 1000 till 1500 kronor. Och då kommer vi låta ut två av det. Så gå gärna in på Inet och kolla vad som finns. Grafikkort för 5000. Ja, det är inte riktigt inom den budgeten av 1500, men... Bestom. En ny skärm tror jag hade gått. För jag tror det finns skärmar som är typ 1.8. Nej. Mm. Alltså en vanlig 1080. En USB-mic. 60 Hz är ju typ i den prisklassen. Mm. En minikyl. Dator för 100 000. Ja, det börjar vi snacka alltså. Arctis SteelSeries Arctis 7, hur mycket kostar den? Det kostar 1500. Gör den det? Jag kollade nyss upp det för jag såg den skriva. Är det den som har kabel? Det är trådlöst fast man måste ladda med sladd. Ja, de har batterier i dem. Och istället för att det är hot swap så är det batterier. Men vad fan, den kanske är bra då? Det är exakt de här lurarna som vi har, bara det inte är... Det är ingen dock, liksom. Nej. SteelSeries Arctis 7 Inet. USB-mic, jag känner mig så här lite... Oh, wait. Den har utgått för länge sedan. Den finns inte längre att köpa. Varför nå? SteelSeries Arctis 7. Men då, inte för mig. För mig så står det utgått, men... Jag tittar på... Jag skickar i shit på. Ja, gör det. Ja, det verkar finnas. Ha! Exakt samma sida, bara att den finns. What? Håller du på vit, kanske? Nej, den är svart. Kolla på den här. Eller är det fel, kanske? Nej, det är exakt... Det är en gammal produkt. Det måste bara vara en gammal produktsida, eller någonting. Du ser produkt och så är det ett annat ID på produkten. Ah. Så jag tror det är bara en gammal sida eller något. Ha. Fan, vad knasigt. Okej, men vad tycker ni om den då? Det här headsetet praktiskt taget. Fast utan hot swappable batteri. Istället till att man laddar det. Liksom. Mm. Det kostar 1 och 5. Istället för att du byter batteriet så måste du bara ladda upp batteriet. Mm. Och det finns i lager också. Vilket var det andra kravet som jag hade från Nina. Nice. Det hade vi lugnt kunnat köra. Jag gillar det. Det är ett skitbra headset, är det? De är riktigt nej, fina. Det är typ alla kompisar jag känner typ har såna nu. Känns som. Jag gillar formen på dem. För de typ har samma form som öron. Typ. Om ni fattar. Och då gör det så att det ser som att det passar huvudet med. Let's go. De är fina. Verkligen, jag håller med. Men ska man få välja ifall man vill ha vit eller svart då när man vinner? Finns den? Vänta. Kan man välja? Det finns inte i lager som vit. Nej, då kan man inte välja så. Jag har den fast. Då blir det ju bara svart. Ja, då blir det blir en svart sån. Mm. Åh, så fint det blir. Nej, men det där tror jag är bra faktiskt. Jag vet att det är många som skriver att vinnaren får välja. Men jag sa det innan också att eftersom... vad heter det? Jag är inte säker på om jag får göra så för det första vinet. Men... för det andra så kommer det bli massor liksom fram och tillbaka för det. Och eftersom det inte var planerat från början så känns det som att det är bättre att bara köra det vanliga konceptet. Så ni väljer tillsammans och så, eller att vi väljer allihop tillsammans en produkt och så blir det det som blir giveaway. Men någon gång så kan vi säkert köra att den som vinner får faktiskt välja efteråt. Eller rättare sagt,
Innan sa jag till och med det här om att om man får välja vad man vinner, då kan det lika gärna vara en rabattkupong. Och en rabattkupong, ja, jag är osäker på om jag kan ge ut bara så här. Men jag kan ju lugnt fråga Inet och fråga, hej, nästa gång kan det bli en rabattkupong typ, på 1500 spänn. Och de är säkert med på det. Det är bara att i så fall måste det fixas innan. Men en Elgato Stream Deck lite över 1500, men nära. Vi gjorde det förra veckan. Eller förra veckan eller förra veckan. Jag kommer inte ihåg vilken det var. Det måste vara förra. För förra veckan var det sub giveaway. Var det inte längre sen som det? För det var efter vatten. Det var ju vatteninkvideon som blev då. Det kan ha varit ännu längre sen. Ja, det enda jag kommer ihåg är att typ från de Inet giveaway som vi har haft så var det kanske typ två ifrån. Sen räknar bort automatiskt alla sub giveaways. Men det kan ha varit flera sub giveaways, menar jag. Jag funderar på vad jag ska ändra titeln till. Jag vill ha SteelSeries Actis 7 i titeln. Ska jag skriva snart? Vad är det ni vill ha en bud? Eller vad är det ni vill ha en poll på? Man kan inte ha poll på varenda produkt på Ine. Nej, jag undrar vilken produkt poll. Men då är det frågan vilka, för att jag har sett folk skriva USB-mickar, men inte skrivit en specifik produkt. Och sen har jag sett folk skriva GoXLR Mini, men den tror jag är för dyr. Oculus Quest är det folk som skriver, men den är väl också för dyr? Den kostar väl typ 2,6 eller någonting? Eller hur mycket kostar den? Oculus Quest? Den kostar runt det. Quest 2 går för 4000. Den där Logitech G Pro Wireless. Den kommer vi ha giveaway på nästa vecka. Så det är ingen idé att ta den nu, för att det är Logitech jag sponsrar med. Eller det är Logitech som sponsrar nästa vecka. Så om ni vill vinna en Logitech G Pro Wireless så kommer vi nästa vecka sen. En Blue Yeti. Alltså, en Blue Yeti är inte bra. Jag gillar inte att låta ut en Blue Yeti, för att jag gillar inte den micken alls. Du måste göra en giveaway på din merch. Det kommer också komma. Det kommer också komma. Jag kommer göra det på den här randiga hjärnan. Den kommer vara nice. En dammsugare. Jag tror inte det kostar. Eller det kanske kostar 1,5. Jag vet faktiskt inte. SteelSeries Rival. Vad är det då? Var inte en mus? Vi får se. Jag tror det är en datamus. Det är en mus för 500 spänn. Den har inte ens... Möss känns konstigt också att ge iväg, bara för det är... Möss är väldigt personligt vad man tycker är en bra mus och inte. Ja, och den här har 3 av 5 stjärnor i betyg. Så den är inte en så här universally gillad typ. Vad är det för mic just nu? Jag har en RE320 från Electrovoice. Den är också för dyr att ge en giveaway på ifall det var så. Webcam hade vi också för inte alls länge sedan. En mic med arm tror jag blir för dyrt. För att de mickarna som Inet säljer tror jag är typ Elgatus och sådana grejer. Elgato Wave har jag också kollat in, och den micken verkar inte jättebra heller. Den har inte någon inbyggd kompressor eller limiter eller någonting sånt. Vilket gör den typ konstigt nog, alltså är den för simpel på det sättet så är den för avancerad typ. Bara för att har du ingen limiter eller någonting, då förstör du ljudet bara rakt av. Liksom. Så... Jag gillar inte alls den. Jag vill inte ge giveaway för någonting som är dåligt liksom. Det enda som jag känner att jag har fått ett bra förslag av än så länge är den där i det headsetet. Rossi Colonna, den har jag inte kollat upp sånt här. Vi kollar. Ingenting matchade din sökning. Söker vi på Google sådär.
Arossi Colonna. Det är en mic som kostar 1000 kronor. Ja. Det fanns på Inet. Ja, det finns 3 lager. Ja. Det är också en USB-mikrofon. Mm. Jo, så. Däremot Arossi... Mm. Mm, men den kan vara med på listan. Om vi ska göra en poll. Straw poll. Eller ska man göra slash poll på Twitch? Ja, just det. Ja, men det kan vi göra hellre. Det är bättre. Vänta, slash poll. Slash poll skriver du bara. Jag vet. Då får du upp en meny där du kan skapa din poll. Vilken pryl? Frågetecken. Vad jobbigt, så kommer den här mitt i vägen för allting så jag kan inte se förslagen längre. Så, okej, vänta, jag får öppna en ny sida med... Vi hoppar ut här lite snabbt så jag inte dör. Jag öppnar en ny sida med Twitch så jag kan göra pollen under tiden jag kan läsa vad ni skriver. Göra pollen under tiden jag kan läsa. Ja, nu har jag mig själv. Okej, så. Ska vi se. Slash poll. Vilken pryl. Och då har vi att välja mellan är SteelSeries Arctis 7. Hette det någonting mer så? Det är inte bara så. Pro-versionen den ni har. Ja, exakt. Och sen finns Arossi Colonna. Har vi någonting mer då? Vad är det där? Logitech G500 någonting. Ja, det är tangentbord. Ja, oh, sure. Kan lägga till den på listan. Kanske borde skriva också inom parentes headset. Ja, det går inte, det får inte plats. Okej. Okay. SteelSeries Rival. Men det var den, nej, den här var en wireless version. Den finns lager, sure. En SteelSeries Rival 650 wireless. Yeah. Så. Vad är det här då? Corsair Gaming. Det är tangentbord också. Ja, sure. Kör på. Ja, nu har vi tillräckligt många här. Så vi tar de här då. 5 stycken olika grejer. Det är alltså ett headset, en mic, en 2 tangentbord och en mus. Och vi kan bara lägga in 5 röster så vi får stoppa det där. Om det blir den sista, jag vet inte vilken ordning de lägger sig i. Om det blir Corsair Gaming K55, då är den tillräckligt billig för att vi skulle kunna göra 3 stycken utlottningar. Så på den, beroende på priset så kommer det bli 2, 3 eller 4 stycken utgivningar. Vi låter den vara 5 minuter, eller 2 minuter. Nej, vi kan köra den på 5 minuter egentligen. Så folk har tid att kolla upp alla grejer liksom. Vi kan köra 10 minuter bara för säkerhets skull. Okej, så ni kommer ha tid och kolla upp alla prylarna och se vilka det är och sådana grejer. Vi startar omröstning. Sådär. Så längst upp i chatten nu så borde ni ha fått fram en sån här grej där det står vilken pryl. Och så kan ni se alla de där. Så fortsätter vi bara köra och så får ni rösta under tiden. Och det som röstas mest av kommer vi köra giveaway på. Och ni kan bara ta namnet och söka på Google ifall ni vill se vad det är för grejer. Men det är 2 tangentbord som finns med, en mus, en mikrofon och ett headset. Vilken är mic? Den som är mic är Arossi Colonna. När är giveawayen? Bara strax efter det där. Vad sa du? Där har du massa kobbled. Ja, de har massa kobblar. Ja, härligt. Nice. Okej. Okay. Ta lite sådana och så tar fixa till den. Eller var det den kjulken just fick? Det kan vi inte göra. Nej, vänta.
Cobbled. Är skärmen? Nej, det är det inte. Glöm inte bort att när ni har klickat på valet ni vill välja ska ni bekräfta det. Åh, oh, finns det en sån bekräftelse också? Ja, man ska klicka på det man väljer och sen klickar man på knappen nedanför. Efter det. Jag har missat det ett par gånger. Tänker många fler kanske åker ut för det. Inte hörlurarna jag har än om. Åh nej. Wait, den här ska... Åh, oh, just den här ska jag faktiskt inte ha som helst. Det var mitten delen som ska ha. Hörlurarna är SteelSeries... Nej, ja exakt, Arctis 7. Arctis 7. Du fick inte upp en till Minecraft? No, jag har bara en. Oj. Jag har drällt bort en av mina Minecraft. Jag kan ju kolla om det finns någon i några kyrkor. Jo, jag har tre gruvan. Du kan ta en i kyrkor. Så sur. Upps. Han är ingen dammsugare. Nej, det blev ingen dammsugare där. No. Vad händer med matte och kant och SMP? Ja, du matte, vill du berätta? Jag är på äventyr. Okej, okay. Nej, alltså... Ja, om vi tänker så här, verkligheten liksom, så har jag tyvärr inte tid. Jag kan vara med varannan vecka och nu ska jag inte ens vara med varannan vecka längre. Så jag tänker att då är jag på äventyr ett tag. Så det är det som har hänt. Ja, det kan vara bra att flytta den lilla pölen. Strax. Nej, inte mer oh, pöl. That's true. Så, kolla vart jag tar sten. Jag lämnar en... Eller nej, jag lämnar inte en kan. Alltså, jag tänkte att jag lämnar en sån här sätt. Nej, jag kommer bara... Har du kunnat använda stödet så sticker ut där? Nej, hörlurarna är... Hörlurarna är trådlösa, ja. Exakt. Bör man säga sådana träd rätt också, birch. Ja. Birch. Alltså det är ju inte en lätt design att bygga upp det här med det här jävla Tetris-mönstret i väggarna. Så jag tror att Matte bara rolla på det. Jag tror det kommer se minst lika bra ut ifall du bara slumpar ut på väggen liksom. Ja, fast det är fan, jag kan inte slumpa sånt. Alltså. Jag måste göra rätt för mig. Annars kommer det inte gå. Ja. Oh, det var en spindel. Hej spindel. Heja. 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 Oh nej. Oj. Alltså, Matte, ska du dö igen? Nej, jag skulle hoppa ner och skulle jag träffa den här. Men jag råkade bara springa ut. Du. Fyra. Har vi ett currykors här? Ja, har vi ett currykors här? Vadå för något? Lagg. Laggsjönk. Jaha. Varje om man går förbi åt det här hållet. Det har du? Ja, precis så jag står just nu. Och den här kanten. Där fick jag. Så dra mig upp efter G så kommer du se att det här är precis i mitten av två sjönks. Jag märker ingenting. Du gör inte det? Men du måste springa åt detta hållet. Så. Bop. Jag kan springa tillbaka hur mycket som helst. Vänta, jag tror bara för att alla mina fabric mods och grejer. Ja, men du kör med fabric. Ja, just det. Det är performance. Bop. Performance enhancing. Yep. Du hade inte fått ha det här ifall det var ett competitive game. Alltså. Sådär. Är det currykors eller currykors? Jag tror det är stavas som curry, fast jag tror det är K, va, eller? Curry. Ett curry. Nej, det stavas med C. Ja, det är bara currykors.
Precis som curry stavas i vanliga fall. Egentligen, om ni undrar vad det är, egentligen är, så är det typ att hela jorden är typ indelad i en grid. Och när de typ gjorde kartor och sånt för första gången. Och då sades det förr i tiden att hamna precis i ett kors på den griden är liksom dåligt. Ja, det är dåligt att sova precis i ett sånt kors. Liksom. Så man designar husen efter att säga, alltså att rummen ska inte ha liksom sådana kors i sig. Och ifall de hade det och du hade typ sängen mitt i ett sånt kors, då är det så här, ja, du kommer få dåligt, du kommer sova dåligt och kommer typ spy på morgonen, och du vet, det var massa såna här grejer att det kommer gå åt helvete för dig ifall du sover i ett currykors. Så nu har jag bara sett det så här, ett currykors är bara en ond plats typ, och ja, det är därför varje gång det kommer en sån här lag spike så vet vi att det är på grund av en grid, det vill säga chunk griden. Så jag bara säger currykors till mig. Så det är inte bara ett roligt ord, men det är också, det har faktiskt lite mening med det. Och så vi ser Andersen. Vi fick någon grej där. Då ska vi se. Här har vi har Ella Bella Bingo. Fan vad konstigt jag sa det. Ella Bella Bingo har resubscribat i 6 månader raken. Och skrev yo, du. Det var exakt 6 stycken bokstäver i ditt meddelande. Och det var 6 månader raken. Och det var 6 månader resubscribe. Jävlar. Oh. Tack så mycket. Ella Bella Bingo. Ella Bella Bingo. Fan. Tack så mycket. Vi har DRMRBL4ZE. Jag gissar att det är Dr. Blaze. Dr. Mr. Blaze. DRMR Blaze. Har du subscribat i 3 månader raken och skriver spela upp lite Linkin Park. Linkin Park är copyrightskyddad som fan. Så jag kan tyvärr inte göra det. Men tack så mycket för 3 månader. Marekors, ja exakt, det är det vi ska ha. Alltså gör ni ens någonting för fan? Jobba för fan, jävla skit. Ja, fan klaga inte. Den här sidan är ju till och med bara vanlig vägg typ. Jag kan fixa en redstone-lampa. 4 in dit. 3 på den. Sen från den 4 dit. 2 där. En där uppe. Och sen från den här så är det 2 upp här. Och en på kanten där. Och sen på kanten där. Och från den här så är det 2 ner. En upp. Och sen precis i kanten så är det en. Så går det bara in. Boom, boom, boom. Var det någon som hoppade precis där? Vad jävla skit. Jag hoppar parkour. Du har inte byggt ett tak än ju för fan. Men jag vet inte hur jag ska bygga det. Vad har jag byggt för material? Löv. Men taket ovanför. Löv. Ah, du har byggt det med kärlek. Ja, med grå betong. Okej. Okay. Ja, ah, min kärlek är tydligen grå. Det är ganska tragiskt. Oh. Okej. Okay. Grå betong. Finns det grå betong? Ja. Okej, då börjar jag bygga tak. Oj. Det skulle vara glas. Inte tak. Ska det vara glas? Jag vet inte, en sun roof liksom. Ja, så det ska inte vara ett berg längre. Nej, alltså, exakt. Uppenbarligen så blir det ganska svårt att göra ett berg. För man måste ju bygga ett helt berg på det här. Ja, nej, alltså jag menar. Eller, okej, har vi glas? Jag har vitt glas, men... wait, nu... Jag bor då. Ja, okej, de är där, ja. Om det blir rätt. Kistan, den vita kistan näst längst bort har vitt glas i sig. Okej, okay, den har en stack vitt glas. Det blir giveaway på hörlurarna. Men det här headsetet vann ändå, då behöver vi inte ha den jävla... Vad blev det då? Det var... Oj, det vann överlägset till och med. Vi har Ville 1 dag 1.
Eller ville Ida ett? Jag är osäker. Men i alla fall, 30 kronor. Vi och de skrev, eller den skrev, skulle inte vi få en uppdaterande rätt till att ladda ner? Du sa det på din evighetsstream förra året att vi skulle få en detta år. Och varför kommer det så får ni ett eget virus? Ja, alltså förra gången så var det ju, det skulle vara en, eller det var en sån här charity event. Och det var ett av målen som inte uppfylldes. Så det uppfylldes inte att jag skulle göra en. Så jag tror, jag vet inte om jag sa, jag tror inte jag garanterade någonting. Jag tror jag sa bara att någon gång kommer det nog komma, men på grund av att det inte uppfylldes så finns det inte någon tidslinje på det. Eller kommer någon ihåg vad jag sa? Ja, det var något sånt var det. Jag för mig det. Du sa att du inte skulle prioritera den. Nej, säg. Du sa bara att den kan, alltså det kan hända att det blir, men inte att det är liksom att det är planerat att det ska hända. Det är bara att det kan hända. Nej, du sa att det skulle komma, men att du inte skulle börja nu. Nej, så jag tror det var någonting sånt. Jag vet inte om jag la eller faktiskt sa ett datum när det skulle komma. Jag tror inte det. Det låter inte riktigt som mig att sätta ett datum på saker jag är osäker på. Men ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga till dig. Det finns nog ingen prio på det fortfarande. Liksom. Jag var ju med på den streamen och då skulle du bara släppa en ny ifall vi nådde en viss donationsgrupp. Men eftersom vi inte gjorde så blev det inte av och du var inte tvungen att fixa det. Nej, men jag är ganska säker på att jag sa att jag kommer göra det någon gång. Men inte att jag sa något datum, att det blev liksom bara, jag kommer inte lägga någon prio på det. Jag minns inte heller något datum. Och varför det kommer så få 90 EQ-virus är mestadels bara för att jag har inte spelat jättemycket på 90 EQ. Jag har spelat mer nu på senaste än vad jag har gjort för kanske, jag vet inte, 3 månader sedan. Men ja, nu har det kommit en 90 EQ-video kanske en gång i varannan vecka, någonting sånt. Någonting sånt. Men det är bara för att det inte har hänt så mycket på sådär. Tack så mycket för 30 kronor. Vem i 90 EQ är bäst på att sjunga? Du, jag har ingen aning. Alltså vi har ju en som bokstavligen tagit sånglektioner. Och det är ju Lollo. Så jag skulle gissa på typ Lollo. Make sense. Eller det känns så. Jag är inte jättebra för att avgöra ifall någon sjunger bra eller inte. Men